Sådär, jag tror att vi ska vara igång. Alltså skräcken om att gå live. Alltså jag har nog aldrig i mitt liv varit så rädd för att gå live någonsin i hela mitt liv. Woo! Jag är här, jag lever. Välkommen allihopa. Och så fick jag så världens tekniska strul också. Jag fick logga ut från min Streamlabs för att jag inte kunde logga in. Och så fick jag logga in igen och lägga in streamkeyn och så bara... Jag är här, jag lyckades, jag kom in, vi kommer fram, vi är här. I'm queer. Precis, det kan vara lite extra flavor, håller på att säga. Gud vad, jag brukar aldrig prata så när jag kommer tillbaka och skärpa mig. Ska bara landa i rollen här en liten sekund. Jag kan verka lite speeda, men det är så jag är när jag är lite nervös. Prata för mycket, prata extra osammanhängande. Men vi kommer att landa någonstans om någon timme kanske. I någonting som kan vara lite sammanhängande. Kanske, jag lovar ingenting, för att jag gör det så kommer ni bli besvikna av att vid 8-tiden bara känna en del bajs, det är osammanhängande. That feeling. Men vi har min berömda fina kattkopp med kaffe. Mängder av kaffe. Bara för det så har jag druckit 2 energidrycker innan också, det hjälper inte till. Stabilt. Tack, eller hur? Alltså jag fick den i julklapp av min far. Så ja, massa katter. Tack. Det var nog katter. Törnigt. Jag vet inte om ni såg vad jag såg precis. Ja, ni såg ju kanske min katt här bak. Hon hoppade rakt in i soffkanten med huvudet före. Hon känner av min energi och försöker göra samma sak. Liksom. Men det var huvudet först in i soffan. Det var det vackraste jag har sett idag faktiskt. Ja, sådär ja. Ja, men varför är vi här? Alltså sån tur det. Fabiola, det gick bra med henne för hon sprang upp sen igen på soffan. Så att jag tror nog att hon klarar sig. Alltså, jag kan inte säga. Det är min minsta katt, 3 år gammal. Hon är inte den mest intelligenta och absolut inte koordinerad. Så om det är inte den äldsta heller får vi så säga. Jag har 2 okoordinerade katter. Ser man mina katter så kommer man undra, är katter smidiga? Inte i det här hemmet. Fast man umgås med mig. Ja. Men ni ser, nu pratar om allting annat. Varför är vi här? Vad gör jag här? Vad gör ni här? Jo, vi är ju här för att det är Pride-månad, eller hur? Den bästa månaden på hela året. Jag tror det låter som en bra sammanfattning. Så att vi kommer den här helgen, fredag, lördag, söndag, ha insamling för It Gets Better Project. Jag fick tänka efter där. Alltså jag har ju tänkt på It Gets Better Project i flera månader nu. Känns som jag borde veta det. Vet jag? Jo, klart jag vet. Så ja, det är det som är tanken. Och vad är då It Gets Better Project? Det kan man ju undra. Det låter ju kanske främmande för vissa, men det är faktiskt en non-profit-organisation som startades i USA 2010 efter att en av deras digitala kampanjer gick viralt faktiskt. Så att då kände de att det här kan ju bli någonting. Faktiskt, det här kan bli någonting fantastiskt. Så de har samlat in en stor mängd hbtq-kändisar och influencers. Tjena Della, välkommen in. Slå dig ner och få en liten dos av för mycket energi. Men i alla fall, så får jag komma tillbaka. Kattis, hej! Här kan jag sitta och tacka. Varför läste vad du skrev, Della? Så här kan jag sitta och tacka. Här kan jag sitta och tacka. Ja. En tyst minut för min hjärnverksamhet idag. Alltså jag känner att den är ju inte med mig. Men tjena Kattis. Det är kaffe. Alltid kaffe. Man kan ju tro att jag inte behöver mer kaffe, men kaffe behövs alltid någonting varmt i värmen. Helt enkelt. Men som sagt, It Gets Better Project startade 2010, har samlat ihop en mängd hbtq-kändisar, influencers,
sportstjärnor och massa andra människor. Massa andra, det låter lite konstigt formulerat, men massa människor, fantastiska människor kan man ju säga, för att dela med sig av sina berättelser och ge ihop till ungdomen för framtid om att det kan ju faktiskt bli bättre. Och det ska bli bättre också. Det är liksom ingen fråga om saken, eller hur? Det ska bara bli bättre, så är det. Och de arbetar ju globalt och har just nu 19 länder som affiliates. Det är alltid någonting. En bra början, så att de jobbar ju verkligen världen över, och som jag förstår det så försöker de ju alltid jobba sig större till fler länder så att fler kan samarbeta. Inte än, men som jag har förstått det, det är ju liksom, det är några Europaländer som är med. England bland annat är ju med. Mexiko vet jag, Brasilien är med. Inte för de två är Europa, men det är massa länder. Men jag har för mig att man kan ansöka när jag scrollar igenom deras hemsida, men jag kan ta reda på det. Så kan man ansöka till deras affiliate-program. Kan man göra. Så jag tänker egentligen att man borde göra att Sverige om något borde ju ha fått tag i det. Men det jag tror, om inte minnet sviker mig, så är väl England det närmsta landet så sett. God eftermiddag, Sao. Hur är läget? Hoppas att det är bra med dig. Så, men vad de jobbar med är ju, vad ska jag säga, det är ju 4 punkter främst. Det är ju storytelling som är deras stora grej, där personer får berätta om sina berättelser. Aha, ja, jag har sett att många gör det. Alltså, jag har varit jäkligt sugen på det faktiskt, på Diablo 4. Men jag har inte spelat Diablo 3 på jättelänge, men jag blev sugen när jag såg att 4 kom ut. Alltså då blev jag lite så här, I want. Så att ja, det är sånt där on the list att jag kanske borde testa det. Diablo, ja, Diablo är jättekul, men det är bara det att jag spelade Diablo 3 jättemycket förr, men sen så tog andra spel över, och sen var det lite att man glömde bort sådär. Men jag håller med, det är ett skitkul spel, så att jag är lite småsugen, är jag faktiskt. Men som sagt så jobbar de ju It Gets Better med 4 olika indelningar, kan man väl göra. Det är ju storytelling som är en av de stora grejerna, där hbtq-personer får ge del av sin berättelse om deras erfarenheter och tankar, hur livet har blivit bättre för dem. Och detta ger de ut på sin YouTube-kanal, på deras TikTok. De streamar även på Twitch. Sen har de även utbildning. Jag kan säga det som ett utbildningsprogram, där målet är att utbilda unga hbtq-personer. Och då har de exempelvis gratis nedladdningsbara lektioner som man kan använda sig av. Helt enkelt. Och sen har de även det där som kallas Youth Voices, där de lyfter upp en grupp ungdomar i 13-18 års åldern som kanske har gjort någonting vad de själva kallar för exceptionellt. Hej kommissarien, välkommen in. Jag har en liten $5 ingett av anonym, säger jag, så jag inte snubblar över orden. Förlåt, annars kommer det här bli katastrof. Tack så jättemycket. Uppskattas alla stora, små, mittemellan, alla former av donationer hjälper oss till att kunna skapa en bättre värld för våra allies, men hbtq-personer, att de ska få en bättre framtid, en framtid där som är jämställd och där de känner att de är trygga och värda och har lika rättigheter med alla andra i världen, så att det uppskattas något enormt, gör det. Hoppas att det är bra med dig, kommissarien. Och så som jag berättat så har jag en liten genomgång av vad It Gets Better är och vad de gör
för att ge en liten inblick ifall man inte har hört talas om dem tidigare. Så att jag berättar lite nu om lite vad de gör. Som jag berättat håller de på mycket med storytelling, de har utbildningsmaterial och utbildningsprogram. Och så har de det där som vi var inne på med youth voices. Att 13 till 18-åringar som har gjort någonting som de själva kallar för exceptionellt kan få berätta om sina unika berättelser och ge råd till andra hbtq-ungdomar runt om i världen. Och dessa personer är oftast studenter, konstnärer och aktivister av olika slag. Att de då kan berätta med sig av sina erfarenheter och att det då liksom blir en samlingspunkt att dela erfarenheter och då skapa en trygg och plats att kunna känna att allting kan bli bättre. Hej! Marmelad med choklad. Alltså choklad. Alltså gud vad gott. Förlåt, nu blev jag sugen. Kina, hoppas att det är bra med dig. Och sen har de också en extremt stor databas. För hjälpdatabas där samlat organisationer med som då hjälper hbtq-personer runt om i världen. Så går man in där och letar upp deras för hjälp-arkiv så kan man hitta organisationer som finns överallt i världen som då stöttar hbtq-personer. Så det är ju super. Så att de har väldigt stora resurser till att helt enkelt kunna hjälpa och stötta ungdomar. Och jag har faktiskt varit inne och tittat lite på deras videos på YouTube och ibland på deras streams och sånt där. Och min upplevelse är för att det finns någonting för alla. Att man kanske kan känna att men det här är jag eller det här vill jag veta mer om. Så att på det sättet är det ju super, tänker jag. Men för att landa lite mer kring Female Legends, vår stream, vad gör vi här? Som sagt, vi samlar in pengar för It Gets Better Project där vårt mål är $600. Och där har vi ju även olika milstolpar som vi i Female Legends har. Sen kommer ju streamerna själva ha lite olika mål som de vill ha på sina streams. Inte alla kanske, men några av dem. Och våra milstolpar ser ut som följande. Att vi har digitalt LOL-läger vid $100. Vi har spelkoder till Monster Prom vid $200. Spel- och filmkväll vid $300. Sen kommer vi även göra en giveaway på tre olika multiplayer-spel vid $400. Discolon vid $500 och dollar då. Och vid $600 så har vi ett fantastiskt erbjudande om DreamHack Winterbiljett. Så det är lite sammanfattat vad vi gör på det planet. Då går vi tillbaka här och tänker jag, tjena, storbild igen. Allt är uppkvämt. Det är som man bara vänder om, tittar på annat. Men det blir nog super ändå. Var var jag någonstans? Jag hoppas att det är bra med det i alla fall. Allihopa som sitter här inne och lyssnar på mig traggla om allt möjligt här i livet. Men vi i Female Legends, utöver den här streamen som vi gör denna helgen, så har vi även event på sociala medier. Då vår fantastiska Max lyfter upp våra fantastiska hbtq-personer inom communityt på Instagram-händelser. Jättefint är det. Så kika gärna in på det. Så kan ni även få se vad fantastiska personer vi har i communityt och lite information kring lite hbtq-termer. Så att det är fint och educational samtidigt. Fantastiskt är det. Sen kommer vi även vara med på Pride-paraden i Göteborg, Stockholm och i Malmö bland annat. Sen om jag inte fel för mig så kommer det vara lite Pride-aktivitet. Oj, tjosan. Jag ska inte fortsätta att säga det jag tänkte säga, men tack så jättemycket Anonym för dina $2. Uppskattas något enormt. Gör det nästan när vi tar hit min katt och säger tack. Vill du komma ut, kissen, och säga tack? Du verkar taggad. Hallå? Hej? Ja, där kommer du, ja. Kom. Var inte så osäker. Kom nu.
Du får också tacka faktiskt. Jag vet om att du inte kommer att bli buren. Men säg tack och bock. Tack för att ni hjälper oss med den här fantastiska insamlingen. Eller hur, Kissen? Ja, nu vill du gå iväg. Ja. Alltså jag har 2 katter som avskyr att bli burna. De tänker att det är det mest besvärliga. Så de blir lite så här, inte igen. Ja, men det är verkligen så bara, kan du inte bara hålla tyst, mamma? Låt mig vara. Nej, dina vänner som finns där på skärmen. Alltså lite så, jag får göra annat nu alltså. Låt mig vara. Nu så vill den försvinna. Men det roliga är att de har gått efter mig hela dagen sedan jag kom hem från skolan och bara nu, när jag väl ger dem lite uppmärksamhet och bara nej, det passar inte mig. Eller hur? Men där kom det tillbaka igen ju. Hallå? Ja, där hade du någonting att säga. Det ser jag. Jag ska bara ge upp. Hej då. Ha det så bra. Men ja, för att kolla vad vi ska göra den här helgen. Det skulle jag. Ja, hon är mästare på att låta så dramatisk med. Ja, jag hade tråkigt i Photoshop en dag, så jag photoshopade in en i bilden. Ja, det är min underhållning. Väldigt hög underhållning. Säger vi inte mer om det, tänker jag. Ja, skämskudde. Delpajs. Ja, idag är det fredag den 2 juni. Då är vi här. 16.00 börjar vi med mig, Delpajs invigning. Och efter att vi har haft lite introduktion, lite Ja, men jag menar ju det. Jag är så övertaggad på det här. Och det är att just en sån mängd olika spel också. Jag tycker det är skitkul, rakt av. Så det ska bli så spännande. Så i alla fall 16 och från 16 fram till 20.00 så kommer jag spela lite vad ska jag spela för någonting? Tell me why. Och sen kommer Nightmare Eve komma in till oss och spela lite Sims 4. Sims 4 är ju sånt mysigt spel. Älskar dem. På lördag kommer vi vakna upp till Ale Place som faktiskt kommer att spela Diablo 4. Det ser jag faktiskt fram emot, för jag har varit lite så smått sugen, för det har varit så himla hypat med Diablo 4 nu, att faktiskt börja spela Diablo igen. Det var ett bra tag sedan jag gjorde det. Så tänkte jag, då kan man ta en sneaky peeky in där och titta, tänkte jag. Sen har vi Kattis som kommer att komma in klockan 10 och spela Dominique Pamplemousse. Vi kommer att ha Mamma Bean Gaming som spelar Valorant vid lunch. Sen har vi vår fantastiska kommissarien som kommer att spela Spiritfarer Farewell Edition. Och där kommer vi ha en liten fantastisk, det är inte liten, det är en fantastisk överraskning, håller på att säga, men det är en giveaway av spelet. Ja, gud ja. Jag ser faktiskt jättemycket fram emot till när du ska spela det, så jag kommer att sitta där på helspänn. Och vi kommer att ha en giveaway på spelet också. Så är man sugen på att testa spelet själv, be there. Både för kommissarien och spelet, men även om du vill ha fantastiska möjligheter själv. Sen kommer jag att störa lite där. Förstör stämningen och spela lite Tell Me Why. Inte för att det förstör stämningen. Tell Me Why, fantastiskt. Jag, mycket energi. Alltid fin kombination. Klockan 18 har vi Anne Dala. Ja, gud ja. Det gör jag också. Klockan 18 har vi Anne Dala som spelar League of Legends. Sen har vi den fantastiska gruppen av brandstationen klockan 20.00 som kommer att spela Valorant. Sen på kvällskvisten klockan 22.00 har vi
Nightmare, mina hörlurar la fan av. Alltså förlåt mig, men alltså det var ju så typiskt. Jag kände där, jag ska nu ta en tyst minut och sätta på lurarna igen. Men i alla fall så har vi Nightmare Eve med Modern Warfare 2. Klockan 2 håller jag på att säga, vadå klockan 2? Det är 22.00. Modern Warfare 2. På söndagen, vår sista dag, har vi Kattis som kommer tillbaka på morgonkvisten och spelar lite Dominic Pamplemousse. Till lunch, Mamma Bean Gaming som kommer att spela Genshin Impact. Klockan 2 har vi Anne Dala som kommer att spela League of Legends. Vid 16 har vi Chaos Fall som kommer att spela World of Warcraft. Vid 18 har vi våra 2 fantastiska community managers som kommer att komma in och chatta lite med oss och ha det allmänt gött med Mummi och Nickis då såklart. Sen kommer jag in och avslutar, avrundar och tar en återblick över den här helgen. Är tanken. Så det är lite sån här överblick över helgen, vad som förväntas och lite vad som kommer att ske helt enkelt. Jag går över här igen. Hej! Sådär, tar jag andas en minut. För det känns som jag bara pratar väldigt, väldigt mycket nu. Sådär ja. Då ska vi se så vi är på banan. Så, hej! Goddagens allihopa. Det känns som jag bara suttit och babblat nu, men hoppas att det är okej. Ja, det känns lite som att nu är det dags att återhämta sig lite. Bara ta en minut, andas, njut. Och som en liten stund kommer vi köra igång Tell Me Why. Och jag har ju spelat. Jag märker att jag har väldigt mycket energi just nu så jag drar ner på tempot lite. För jag vet att det kan vara överväldigande när man är på som jag är. Jag känner att jag har speedat igång. Men om en liten stund tänker jag att vi kommer att köra igång Tell Me Why. Jag har ju spelat en gång innan. Eller 2 gånger innan. Så att jag var lite så osäker på vad jag skulle spela till en början. Först tänkte jag Raft. För jag tänker att Raft är alltid mysigt. Och jag vet att jag körde det på MH nu sist. Och jag tycker det är dödsmysigt. Men sen tänkte jag att det är nog Pride. Och jag har ju några bra spel som ändå går inom temat Pride. Som är med kvinnor som har huvudroll eller hbtq-teman och sådär. Då tänkte jag, borde jag inte ta någonting av det istället? Sådär. Så då gick jag igenom vad jag är mest sugen på. Så då stod det mellan Life is Strange, första spelet, eller Tell Me Why. Och tänkte jag, Tell Me Why är ju ett sånt fantastiskt fint spel med en sån fantastisk historia. Man verkligen griper tag i en. Så jag tänkte att det får vi köra idag. Ska vi bara se här. Jag kommer i bakgrunden dra upp det lite nu. Men liksom karaktärerna är fantastiska. Storyn är bra. Musiken är bra. Det är sånt här som jag älskar när man lyckas få ett bra soundtrack. Som verkligen passar spelet. Och det tycker de har lyckats med här. Alltså, nej men jag tror nog att det är... Kan jag inte säga att det är 2 karaktärer kan man ju inte säga som har huvudrollen. Och de är ju tvillingar. Som man kommer alternera genom att styra en av karaktärerna. Så mycket kan jag inte säga. Sen resten är man intresserad av att se det utan att spela det själv. Jag kommer göra så här. Ni får säga vad ni tycker om ljudet. Jag försökte ställa in det så att det var bra. Så ja, vill man veta mer om spelet så tänker jag att då kan man sitta här och bara titta. Jag vill inte säga för mycket i förväg. För att jag visste själv ingenting när jag skaffade spelet. Mer än att jag har sett trailern och hängde inte helt med. Så att jag förstod inte spelets innebörd för jag själv satt där första gången och bara jaha, ja, just ja. För det är det handlar om. Och det är en väldigt positiv det gör ingenting. Jag förstår man inte vill ha det spoilat kan jag då säga. Jag är likadan. Jag spelar mycket story-based spel. Och
Så kanske är en streamer som man tycker om att titta på spelar det. Och då blir det lite så, jag vill titta men tyvärr jag vill inte få allting spoilat. Så jag förstår helt det. Liksom, man vill ju ha sin egen upplevelse. Sen i efterhand när man själv har spelat det, då är jag sån som söker upp folk på Twitch, jag söker upp folk på YouTube som har sån där playthroughs. Och så tittar jag på andras reaktioner. Då är det hur kul som helst att se vad andra tycker. Och hur de själva väljer. För det är det som är fantastiska med det här spelet och många andra spel i genren. Är ju att beroende på valet du väljer så blir det ju en annan inriktning i det hela. Så att det blir inte helt som man själv har spelat det. Så att tummen upp för det, säger jag. Ska vi se här. Jag tänkte att vi går över nu till rätt scen. Så. Och vi ska ju spela ett nytt spel. Så det här är då våra main characters. Ja, men det är verkligen många som jag sett det, som har spelat det själva, som kanske inte normalt sett spelar såna det här typen av spel, har sagt att de blir positivt överraskade. Så att jag tror inte det kommer att bli besviken i alla fall. Hoppas jag inte i alla fall. För jag själv är störtförälskad. Men då gör jag varningens finger här nu att jag kommer starta spelet. Så för er som vill titta, välkomna. För er som inte vill ha det spoilat, I get you. Totally get you. Yes, thank you. Så får ni säga till hur ljudet är. Om det är för högt eller för lågt. Jag försökte ställa in det innan streamen. Men det är så svårt för jag hör det på ett sätt. Och ni kommer ju höra det på ett sätt liksom. Tell me why it's a story-based game that takes... Ja. Där dina val gör skillnad. Är konsensus av det hela. Mm. Hey, kiddo. I need to ask you a few questions, okay? Can you tell me what happened tonight?
Det roliga, första gången jag spelade det här spelet så tänkte jag, den karaktären visste jag ju sedan innan. Alltså han är så lik min bror. Det var så läskigt när jag såg bara, det är så att de har haft honom som kopia. Okej, då ska vi röra på oss. Ja, för det är så, glömde jag bort vad vi skulle göra. Find the keys to the old house. Ja, just det. Ja, vi tar en kik runt då. I've got to make solid plans to see the Geminids. I wonder if Tyler'd want to go. Hey, you want to freeze your ass off watching burning rocks fall through the sky? Yeah, I might need to work on my sales pitch. Gå bort här och titta först. Jag vet först, alltså de 2 gånger jag har spelat så har inte jag varit så jättenoga med att titta på alla ställen. Så att jag tänkte ta den möjligheten nu och bara checka igenom. Get rid of this. I mean, I can stream it anytime I want. But it makes me happy just to look at the box. Är det? Jag ska läsa. Men det är för inget sammanhang i vad det står. Ja, det var fint. Då kan vi gå bort här, tänker jag. Ta en kik. Oh, right. I stashed them down here. Jaha, vad är det där då? Fördelen med att jag inte har ett minne. Jag glömmer bort vad det var. Alla spel blir som nya då. Ja, just det. So that's where you've been hiding. Det är också ett återkommande tema med goblins. Det kommer ni märka genom spelets gång här. This feels like another lifetime. Ja, det kan jag förstå. Kan man fortfarande ta och kika runt rummet? I think I'm ready to go now. Vänta lite, jag är inte redo. Jag vill titta runt. Ska jag inte ha bråttom, tänker jag. Vad står det här? Ja, det var ju det du läste. I think I'm ready to go now. Ja, men ta det I should lugnt. probably check my email one more time before I go. No, I've already done that 3 times this morning. Ja, man kan göra en 4:e gång också. Helt okej. Time and I against any two by Lucia Crane. The Shape of Yesterday och Summer Day is Sweet. Ja. Så. Vad finns det mer att titta på? Alltså jag tycker egentligen att det är roligt att gå runt och titta. Så här, men jag har märkt att vissa delar i det här spelet har missat som i det här rummet. Hallå? I've been practiced since high school. I'm probably super rusty. Man kan alltid lära om sig om på nytt i värsta fall. I could look at this artwork all day. Ja. Det kan man. Probably not gonna see any stars at this time of day. Jag vet inte om det är mitt på dagen kanske. Nej, det är ju lite osannolikt. Ja, det var inte mycket där i, tänker jag. Den där har jag inte tittat på heller. One more season. What am I even gonna do with myself when it's over? Get invested in the lives of real people? Nej, vi skippar den delen va? Nej, du hittar någonting annat att titta på. Löser det. Tyler. Allie. She's gonna be so awkward. Dear Tyler, I know what you're thinking. A letter? Why all weird and formal? What's wrong with an email? Well, I figured. Hey bro, just wanted to give my twin a shout before reuniting after 10 years of swank UV. It's more like a letter territory. But whatever. You'll thank me when we're 19 and machines have taken over and you'll still have something to read by candlelight. See? Always thinking ahead. Anyway, I can't believe you'll be out for real in a few weeks. Like what? Amazing! I'm definitely going to be awkward when I see you, so please try to not to notice
Okay. How's your last month going? Are you sad about leaving your mentees? I bet you're going to miss. I bet they're going to miss you. I got my tires replaced, so I'm all good to pick you up. And you can save the snark when you see my ride. He's been through a lot, and we can't all be car guys. Anyway, the witches let me take the day off so we can go straight to the old house and get it ready for the sale and everything. Can't wait to never think about that place again. I really can't wait to see you. I don't know if I made that clear. Love you, Allison. Can't believe I'm about to leave this room for the last time. Okay, I'm pretty much done here. I just need to grab my goblin and I'm off. The Goblin, som sagt. I know most of these by heart at this point. Wish I could have finished this before I left, but God, it was a slog. Oj, ja. Så gick det perfekt knappar för det. Så. Bye, Herbert. Vad sa du han heter? Bye, Herbert. Herbert. Okej, fint namn. Jag såg att det Goblin var där på båda, men jag tänker jag kolla igenom allting först. Hey Aaron, you know I'm bad at it, but I just want to say you've been the best counselor and at risk yet redeemable youth could want. Thanks for putting up with me and helping in more ways than you know. I'll try to make it count outside Fireweed. Survival is rebellion. Thanks man, Tyler. Jag har testosteron refill TRX. Jag hade det som stod där nere på jag skynde jag. Inte var jag skottar stod det någonstans. Ja. Hej Jan! Jan, håller på att säga Jan. Jag tror jag har frågat detta innan. Jag svär på att jag frågade det vid musikhjälpen också. Men, ja. Hej! Välkommen in. Hoppas att allt är bra med dig. Hoppas du har haft en bra dag och att du ska få en fantastisk helg. Nu blir allting på en gång. Det är lite det humöret jag bara. Vi spelar just nu Tell Me Why. Och vi är på första avsnittet. Vi har väl spelat kanske 10 minuter ungefär. Så att har du inte spelat innan så är vi bara i gött att höra. Så vi är bara i introfasen så att säga. Hey, little guy. Om man vill hänga med och titta. Så att det är ju... Den ska vi ta, ja. Det är hans Goblin. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Cool. Tell me I guess I'm why. totally ready to go now. Backstreet Boys. Ja. It ain't nothing. Herregud. Jag minns när jag var yngre så kunde jag ju alla Backstreet Boys låtar by heart. Det kan jag ju inte längre, kan jag inte säga. Tell me why ain't nothing but heartache. Tell me why. Stackars er. Nu ska jag sluta sjunga jag. Ska inte plåga er mer. Varför gjorde hon så för? Det kommer jag faktiskt inte ihåg från de tidigare gånger jag spelat hon gjorde så, men det är förträngt. Ja. Hi, Tyler. Hi. Tjena. First time we see each other in 10 years, and it's hi, Tyler. Oh, Ja. sorry. Awkward. It's fine, Allison. Hi is a good place to start. God, it's good to see you. Likewise. Jag kommer bara pausa här för att tänk dig själv att man inte har träffat de är ju tvillingar. Jag skulle bara föreställa mig om det skulle vara så med mina syskon. Man har gått igenom så mycket tillsammans och helt plötsligt har man av olika anledningar inte kunnat träffas på 10 år.
första gången man träffas därefter. Jag kan förstå det awkwardness for reals och helst i deras situation när man vet the history of it all. Life is strange. Fick jag in den titeln också. Jag är nöjd med livet. Have anything else you need to get? Nope, this is it. My last 10 years in a bag. Then we should get going. We just have time to make the morning ferry. You look good in that. Thanks. One of my mentees designed it. It's really good. Yeah, he's so incredibly talented. I got a couple of local coffee shops to hang his art. Tyler Ronan, shaping the leaders of tomorrow. Yep, we're screwed. So, are you gonna miss anything about this place? Jag tror att förra gången jag spelade så tydde people. Frågan är om jag ska gå efter detsamma eller om jag ska ta the food. Alltså min känsla av honom är att han är en people's person ändå. Även, alltså att han är ändå, inte en people's person men att han är en person som ändå uppskattar the good things in others. Så att säga. Så jag går med den igen. Det känns mest naturligt för mig. Honestly, people. The other residents, my mentees, my counselor Aaron. It took me a while to fit in. But once I did, it felt like home. They made me feel safe. Safe enough to be me. That's so great. I'm really happy for you. We planning to drive to Delos Crossing or push? You are welcome to walk. Nah, I'll take my chances. Need one last look or anything? Looked. Let's go. Alltså jag tycker det är så fint. Alltså lite så här pleasing for the eyes att se det här spelet. Det är sån här grafik som jag bara älskar. No, really. I am 100% not creative enough to make that stuff up. Oh, and just last week, they had to turn the ferry around because a bear was on board. No Really? way. Someone heard a commotion in the back of a delivery truck, so they opened it up. And there was the bear, fat and happy on a literal mountain of empty chip bags. Så, We go where the food is. Oh, såklart, det relate ska jag to också. Food? Did you say food? So then what happened? I'm not sure. I think they couldn't get him to leave, so they tranked him. Oh, poor buddy. Ja, eller hur? Shot in the ass just for getting the munchies. Yeah, well, you know what they say. Safety first in bear country. Yeah, but prevention is best. Common sense goes a long way in keeping them from getting shot. Agreed, Bear's fine, Tyler. For now. You hear they've been talking about loosening up regulations on trophy hunting again? Higher bag limits, älskar inhuman Tyler. ground traps, even bringing back hibernation hunting. What kind of asshole gets off on killing a sleeping animal? I'm not against hunting, but predators play a vital role in the health of our natural parks. What? Why are you smiling? I'm being serious. Oh, I can tell, Ranger Tyler. Not yet. But at least I got the school part out of the way. I can't believe you've got a bachelor's already. While I boast a half-completed certificate in accounting from an online college that may have stolen my credit card number. You'll figure out what you want. You have time. How are you feeling? Like I'm about to drive straight into a whiteout and my fog lights are dead. What about you? Allison? Well, Hello. zoned out there for a second. Sorry. What's up? I'm sorry. I'm just trying to wrap my head around the fact that you're right here, standing beside me, on our way to Delos. You don't have to apologize. It's a lot.
I'm guessing things haven't changed much. You mean in Delos? Still the capital of East Jesus Nowhere. Can't wait to get out of here. That's bad. Was it really that bad? Pretty much. But it could definitely have been worse. Like if you'd been tucked away in a center for troubled youth? Right. At least you had Michael. Yeah. I don't think I'd have survived high school without him. Bet you're gonna miss him when you move to Juneau. How's he doing? Good. Good. But I haven't seen him much outside of work lately. He's been busy with his dance and helping his clan organize a potlatch. Is that smoke coming out of Stonehouse? Guess someone finally bought that old shack. That, or the ghosts are cozying up by the fire. Think the new owners know it's totally haunted? I'm sure Tina did her best to keep them from figuring it out. At least until the paperwork was signed. Ugh. That house always gave me the creeps. Those windows are like huge gawking eyes. You think people talk about our house this way? Maybe. Probably. Ja, det är ett omtalat hus i alla fall, kan man ju inte säga. Vilket jag inte fattar första gången jag hörde. Varför ska man prata om det för? Really going back there, huh? To Stonehouse? I mean, we're going home. Yeah. Yeah, we are. Think the house will sell? No interested buyers yet. Turns out people don't line up to buy murder houses with no electricity. At least it's got one hell of a view, unlike Juneau. Hey, Juneau has mountain views aplenty. It just also has people and fun. People? You still thinking you might be my roomie? Thinking about it. Hey, can I ask you a question? Sure. Shoot. I was told... I mean, after you, well, graduated, I guess, and became a mentor 3 years ago, you still basically spent all your time at Fireweed, right? Pretty much. There were a few times I tried to go to these meetups for trans people in Juneau, but something always came up. I probably should have put myself out there more, but it was better to be around in case the residents needed me. So you were free to come and go as you pleased? Yeah. Why do you ask? Oh, nothing. Just being an overly invested sister. Curious how you spent your time. Allison, Yeah? spit it out. Okay, Spit you need to it promise out. not to freak out. Bara lite grann. What is it? Just ja. Jag hade helt förträngt det. It's a gift. From Eddie. I know he's not your favorite person, but I'm sorry. When you said Eddie, Förståeligt. I thought you meant Chief Brown, as in the police officer who arrested me. come on, Ty, don't. And your adopted father, the man who didn't let you visit me for 7 years. The Fireweed administration backed him up, Tyler. They thought it was best for both of us. Yeah, well, it wasn't. It's a peace offering. And you're the two most important people in my life. Please. For me. He can't buy my forgiveness with some cheap-ass trinket. It's a gift, Tyler. You know what gift-giving means in Tlingit culture. And what it means to refuse one. Alltså jag tycker det är så svårt för jag vet att förra gången... Oj! I know this is weird. But Uncle Eddie's my family. En paus. För nu råkar jag vilja fine. Så att det blir ett annat sätt att gå igenom spelet. Förra gången så tror jag att han inte kunde acceptera det. Och det kändes som ändå rättfärdigt för att han, ur den situationen han är i så blir han ju rejected på det hårdaste vis som han kunde bli. Och jag kan förstå hans känsla så jag tänkte att
hur kan han i detta läget acceptera det även om, ja, trots konsekvenserna som kan uppstå av att han inte tackar ja till ringen och accepterar dem. Så det här blir ju lite spännande nu när jag valde resume. Var den går någonstans. He put up with me at my absolute worst, and has always been consistent and kind. Jag tog för lång tid. Så det tog jag förra gången. Så det jag står mellan är att välja mellan fine och I don't care. Men alltså han... You know what? Okay, fine. I'll take it. Whatever. Så, nu Just valde de forget med mig. I said I'd take it. And I said, forget it. Varför jag inte valde någonting. Jag tog för lång tid på mig. Men det här var så spännande. Det här var också något nytt idag alltså. Herregud. Ja. För att liksom att vilja I don't care skulle också vara rätt. Jag var så Did you hear character that? för honom, kände jag. Så ja, då blev det någon i linje med det jag hade förra gången, att han inte riktigt kunde acceptera även om det blev ett icke-svar. Whoa. So, I'm a jerk. You just always need to have the last word. In other words, a jerk. I didn't need to dig in like that. I'm sorry. Du sa ju ingenting. Men han sa ju faktiskt ingenting i detta läget. I'm sorry too. Förra I gången när jag tog det där att han inte kunde acceptera den, då kastade han ju ut ringen i vattnet, tror jag för mig. Och det gjorde han. Han kastade ut den i vattnet. Nu är de i alla fall ringen kvar. We could wrap everything up with a grand gesture and move on to our perfectly normal lives. What? This isn't normal? Jättenormalt. 10 av 10. Still your brother? Still your sister. Det är skönt i alla fall. Would it ruin the moment if I said I needed to call home? Yes. Completely. Sorry. Go ahead and stop apologizing all the time. Okay, sorry. Rimligtvis. Thanks. It's so weird being back on this boat. Kan vi ta en kik runt vad vi kan göra? Insamling. Hmm. Okej. Vad är det vi kan göra? Impressive, ain't she? You going hunting? You planning to land a moose with that? Good eye. Want to draw on a bull tag up this way? You got your license and tag on you? Why, yes, officer. Everything's in order. You hunt? I prefer fishing. I fish, mostly. No shame in that. Anyway, you'll find there's lots of good fishing spots around here, if you know what to look for. Where you headed? Delos Crossing? Same here. You from around here? Born and bred. Born and bred. Ah, you don't say. I moved to Anchorage around your age. Delos was mostly Alaskan natives then. Clay kid, hide up. Haven't been home in 5 years. My sister wants to move. You're visiting family? Jag tar de översta. My sister's planning to move to Juneau. Good for her. Most folks I know never tried living anywhere else. I'm Alex, by the way. Alex Gershwin. No relation. Huh? To George Gershwin. Yeah. Gershwin, the pianist. Folks are always asking if we're related, so I try to head it off with a pass. Oh, What'd you say your name was? Tyler Ronan.
I didn't. I'm Tyler. Tyler Ronan. Ronan, huh? Ronan as in the Ronans? Uh-huh. Just So, dem, ja. I never knew those girls had a brother. We didn't. Nice talk. Yeah. Very nice. Enjoy your time in town, Tyler. Väldigt stelt, för att säga. When everything else fails, try doing what the Charming. captain suggested. I told you. Säger du det så säger du det. Examinera. Vad är det där? Strong and sturdy fiberglass. Okej. Ja. Introduction to making devil's club tea. Our way of life, community, and cultural programming sponsored by Huna Heritage Foundation. Learn how to harvest and process devil's club to make tea. Sign up today. There is no substitute. Protect our own hope. Hope. Vårt enda hopp som är jorden. Men under the sea. Christina High Gas in a School. winter formal? Winter formal, yeah. Fancy. Wait, wasn't that Allison's high school? Dewdrop in bed and breakfast. No open. Denali expedition. Discover the crown jewel of Alaska. Vad är det där? Okay. Dance performance. Free and open to the public. Okej. Lämna. Då har vi kollat igenom dem. Vad finns det mer vi kan göra? Jag känner inte att jag vill gå in i bilen riktigt än. Finns det något mer man kan göra med henne? Nej, verkar inte så. Det kanske det är bilen som är nästa då. Då kör vi på det. Jag har den låten på i huvudet. Alltså, tell me why. Ja. Berätta varför. Tell me why it ain't nothing but a heartache. Nu är de framme vid sitt barndomshem. Så det där försöker hålla inne alltså allting som har hänt liksom, som kommer att hända. Det känns som att jag vill bara spilla tea, men det fördärvar ju upplevelsen för er som inte har sett spelet innan och inte spelat det själva liksom. Det kom några 5 minuter så blir det en bensträckare, tänker jag. Det är bra nu när man har, nu har vi nog kört lite över en timme, så tar man 5 minuters bensträckare, tänker jag. Eller 5 minuter, 2-3 minuter snarare. Viktigt. Om man inte sitter stilla för länge, har jag hört. Wow. It's basically exactly like I remember it. Only faded.
Like a Polaroid left on a windowsill. From the outside, it almost looks charming. Charm's not the problem. Structural integrity may be an issue. You think there's a chance whoever buys it will just tear it down? If someone buys it, they can do whatever they want with it. You wouldn't care at all? Would Nej. you? Sure. Everywhere I look, I see a piece of one of our adventures. Everywhere I look, I just see her. Det är inte konstigt om man Allison, ser olika bilder we could go grab av a det som bite. varit. Start this tomorrow? No. The only way to get this done is to do it. After you. Så, nu är vi i spelläge. Så innan vi går in och börjar utforska så tänker jag att jag kommer att ta en liten bensträckare, se till att jag får lite vatten hit in och lite sådär. Och så länge tänker jag då att jag kommer att sätta på, ska vi se, hade jag inte den kvar? Jo, det borde jag ha. Lite musik. Och så kommer jag tillbaka om 2-3 minuter tänker jag. Så på återseende alldeles strax.
Där har vi spelet. Så, herregud. Hej och hå. Glas vatten. Där. Det brukar jag ta bort den där borta när jag har kameran rakt framför mig. Man bara, här borta har jag vattnet. Här har jag vattnet. Brukar skrika. Ta bort vattnet. Alltså min sista hjärncell försvann 3 år medan jag gick ut i köket och hämtade vatten alltså. Ja. Jag är så top notch på det här alltså. Briljansen är stor och så vidare. Vi ska alldeles strax starta upp spelet ska vi göra och då ska vi öppna the front door. Är vår objektiv. Jag tror vi löser det va? Fast det är inte säkert. Jag vet ju inte när man ska prata i normal ton eller skrika så att hej och hå liksom. Ja. Förlåt, han såg att jag slipper och jag skriker och jag hade bort. Tillbaka fokus, känn inspelet Enterprise. Open the front door. Det kommer inte gå så här för att, ja, det vet jag. Men vi tar spelet så spelet vill ta oss. Locked. Well, it's a good thing I remembered this. Kommer inte funka det heller för de har bytt You ut sure that's the låset. right key? Yes. Nope. Maybe someone changed the lock. Yes. And I Who would know change the lock who. on us? I don't know. We're screwed. Om ni You got a tänker plan B? efter så tror jag att ni vet vem. Yeah. We find another way in. I never knew a locked door that could keep the crafty goblins out. Yeah, we had a million ways in and out of this old house. Mhm. At least one of them's gotta work. Ja. Då ska vi ta en liten runda då. Ska vi se. Så. Min sladd hade fastnat i massa andra grejer. I could break a window, You know civilized people don't do that, right? Är vi Oh, civiliserade so också? we're civilized now? Well, maybe. Alltså jag menar, Tyler är We bäst are alltså. trying to sell this place, Great and minds broken think windows alike. aren't exactly amenities. Nu är en av de bästa karaktärerna ever made. Jag bara känner att det är The crafty connection liksom. goblins. I haven't thought about them in forever. Or should I say, us? We almost spent more time as goblins than we did as kids. Oh, do you remember all the other characters? The Moon Hag, the Ice King, the Old Bear? Most of them, I think. But the details are fuzzy. Hey, do you know what happened to the book with all the stories? No. No Oj, idea. började springa ja. But I'm Doesn't seem like the greenest source of energy. not like she had the money for solar panels. Kan man gå ner här eller? Jag tänker vi utforskar lite. Hur lång tid kan man gå? Där tog det stopp ja. Dude, it's a little early to try to cross the lake. I know it looks totally frozen, but there are probably thin patches. Hey, the dangerous part of the fun. Right. Jag tror inte vi ska ut här egentligen just nu om jag inte missminner mig. Men jag tänker, why not? You want to go out there? No, you're right. Okej. Vill vi gå ut här då? Jag vill utforska någonting jag inte har gjort så här early in game. Detta utforskar vi inte förrän senare. Ja men där kommer vi inte så där kan vi likväl gå ut. Kan man sitta här? You Det need visste a jag break inte. already, Ronan? No, just sitting. Enjoying the view. He built this bench. Jag ska påminna om She det. built this bench, right? If you're trying to scare me off so you can steal my seat, it won't work. No, I just remember us all sitting here after. I fell asleep and woke up really stiff later. I don't remember us sitting anywhere for more than a few seconds, which sounds exhausting now. Guess we're just old. At least we've got a few more years before we're... As old as her. Seriously, how are you feeling? tired. I didn't sleep much last night. Yeah. I can't believe how we used to run around for hours without stopping. Yeah. Always a troll to run away from. Or a
treasure to find. Stämmer We lite att man definitely inte kan never lacked röra imagination. runt sådär utan bara så Marianne här. didn't either. It was the one thing that brought us all together. Even in the end. She told a new story, didn't she? That night? It was weird. Just ja. Gjorde hon. Det får vi ni Come reda on, på senare that's om enough vi, rest for us. beroende på hur Let's get långt vi inside. hinner. All right. Vi kommer att spela detta idag och sen imorgon också. Så får vi se hur långt vi hinner. Jag tror att det är på 3 avsnitt i ett x antal timmar så att vi går bort här och tittar på dessa. I can't believe these are still here. Yeah. We should hide them so they don't frighten away potential buyers. Ja just det, så tänkte du ja. Måste du gå in i mig? At least the shed's still standing. Yep. I don't want to think about what might be living inside it, though. Well, better alive than dead. Ugh. Yes. Let's deal with that later. Och det finns mycket i den som vi kommer att utforska med tiden. Remember how mad she'd get if Spännande. we didn't use the compost? And she always knew when we were lying. Waste not, or kiss the planet goodbye. You need a hand with that? No, it should be fine. Du kommer behöva hjälp. If we just get this board out of the way, I could probably squeeze through. So we need Lycka something to till. pry it off. He's right. It's screwed in pretty good. We need a screwdriver. Ja, hit. Jag tänkte vad hon sa precis. Och den hittar vi. Jag tror vi behöver gå tillbaka At här. least the shed's still standing. Eller? Yep. I don't want to think about what might be living inside it. I can't believe these are still here. Yeah. Vad We hittar should vi hide them so screwdriver they då? don't frighten away potential buyers. I do not remember. Not getting in this way. There are other ways inside. Come on. Vi behöver den här screwdrivern. Jag försöker komma ihåg var den kan vara någonstans. Vad är det? How did she get around on these roads with this thing? She'd rather have broken her neck than spend Det var in money här on it. kanske. Yeah, still waiting for those bikes she promised us. Uncle Eddie. Hey, it's locked all right. Okay. Det här glömde jag. There should be something in here that'll work. She did not like us using her tools. Hey, I see a screwdriver. Now all we need to do is get inside. Wait, I'm feeling something strange. Space. Remember. And don't leave this room until everything looks as clean as a whistle. Ugh. This is the millionth time I've gotten in trouble because of you. You and your big mouth. Hey, you were thinking the same thing. You just weren't brave enough to tell her. What good would it do? It's not like she ever listens to us anyway. Well, I'd rather scream it right in her stupid face than be a quiet little mouse. Oh, we forgot the key. We need to put it back. Maybe we could hide it somewhere. You know, for fun. Goblins are supposed to help the princess, not play mean tricks. Whatever. You're not fun. I'm only trying not to make her even worse. Whoa, did that just happen? I don't know, but I saw it too. It felt like it did when we used to share thoughts with our voice. It did. But that was a memory of us 10 years ago, right? I vaguely remember it happening. I think so. And, that's new, right? Yeah, It is. we could share thoughts and feelings, but we never replayed memories like that. Why would it happen? And why that memory? I don't know. It's pretty eerie. Ja, weird. det kan jag förstå. But our voice was always a good thing. This could be too. Wow, lite blandat. Gott och blandat med det alltså. Det hjälper på ett sätt men det är I'm lite feeling something again. betungande också för dem. Near the barn. Yeah, me too. Hurry! Let's go see the silent frog. I'm coming. Vi får gå What? efter Stop dem då ju. sulking. I told you already. I'm sorry. No, you're not. Okay. Guess you don't want to see what I put in the treasure room then. What? No, I want to see.
I guess we know where to search now. We just have to remember which one is the silent frog. Nothing here. Jag tror att det är den i mitten egentligen. So, which one of you is hiding the key? Om jag inte missminner mig. Damn, where's the key? Seriously? Kidding. Oh, come Ja. on. Kommer jag ihåg någonting i alla fall. Sorry. Nice job keeping a secret, buddy. Det är fantastiskt att han lägger kvar där i 10 års tid. That's quite impressive. Helst med tanke på att de har en som hjälper dem med huset och liksom försöker hålla det uppe så gott det går liksom. Vi skulle ha den. Got it. All this for a screwdriver? You got a better idea how to get in? Vad är det där då? Varför ska jag ta den? Huh. Who left this box here? Jag vet It inte looks vad det brand var. new. It wasn't me. Has someone been Wasn't out here me. recently? Guess it's your lucky day, bird friends. Wasn't me, no. Men jag kommer inte ihåg vad han heter. Inte för att det spelar någon roll, ni kommer träffa honom sen. Men jag kommer få ett sammanhang till vem som... Ja just det var inte hit jag skulle nu. Det är jag som tänker helt fel. Vem som brukar vara där. Jag trodde att hon... vad heter hon nu? Står helt stilla i huvudet bara för det vad hon heter. Jag tror hon visste dock. But maybe she didn't. Maybe I remember wrong. Wouldn't be the first time I did. Brutalt. You Kunde sure you skruva want to go lås in alla there? också. This was our very first den, remember? Who knows what lives down there now? Everything okay down there? Tyler? Tyler. Herregud. Oh, that's not funny! Det är nästan jobbigt Then why am I skrämd. Jag laughing? har spelat där innan. Alltså Okay, det... fine. But you're still an idiot. All right. I'm going in for real this time. Japp. Okay. I'll see you at the front door in a few minutes. Sounds good. Ska vi på det? Fan, man ska ner här under. Crouch. Ouch! Are you okay? What happened? I just hit my head like an idiot. Mhm. Wait. What? Where are you? Ty. I'm outside, Mhm. but I can hear you in my head. Our voice. It's back. It's Oh, back. shit. I, don't suppose you remember how to get to the hatch. Dragons, straight ahead. Need to go left, I think. Mm. Then left again after the goblets. Fönster alltså. Vad är det här? Wow. Can't say I ever expected to see you again. It's been a long time, buddy. Mm. Var det verkligen het? Kan ju inte vara. Man måste ju mena höger. Nope. It was on the right. My bad. Past the treasure. Straight ahead. You know, I almost convinced myself our voice was just another childhood fantasy. The Mad Hunter. Why am I still afraid to say his name? It was Mary Ann's creation. She Beware made the all Mad pretty Hunter. characters. Mm. Det var lite läskig karaktär faktiskt. Ja, det var inte hit, var det inte? Eller? Eller var det in här? Nej. Måste vara dit. Ja, där ja. Det missar jag ju. Så. Kan vi komma upp i huset.
Mhm. Jag ska säga Home Sweet Home, men frågan är hur mycket de tycker att det är Home Sweet Home. Jag tror det är lite förblandade känslor och för mycket dåliga minnen också. Även om det är bra minnen så är det nog så, ja, hur allting slutade helst så kan man förstå om det inte är, man bara okej. Förstår det helt fullt ut faktiskt. Ska vi släppa in syran eller Taylor? Allison heter hon, ja. Jag kommer på vad hon heter. Tyler! Ja, jag tar det lugnt. Han Coming. goes down the memory lane, så att säga. Are you okay? Sure. Olive, good to hear your voice again. Yeah, same here. So, coming in or what? Just working up to it. Well, we're here. Here we are. So, how do we get started? We figure out what to keep, what to trash, and see what else this house might be trying to show us. Var ska vi börja ifrån? Ja, men då knuffar du mig igen ju. Alltså, nu får du ge Doesn't dig. seem real. Vad var nu? Find a treasure box in the twins bedroom. Ja, We should take down the creepy masks if we don't want to scare the buyers away. Oh, so now you don't want to scare someone with those masks. Vänta, ska vi se. Are these authentic? Pretend to be a warrior. Vi tar den. Hey, I just put on the mask and pretended to be a warrior. Huh. This bathroom still smells like Marianne. A good scrub and we'll be rid of that too. Jag känner ju att vi har inte så jättebråttom upp dit ju. All Och right, hämtar det let's liksom. see. Broken shelf, broken jar, and the washing machine. Broken. The dryer never dryer worked to never begin worked. with. Man thought dryers were straight up evil. Energy hogs. I hated Straight hanging up drippy laundry. evil. I refused to change for a few weeks once, so I wouldn't have to do it. Inte Marianne's kika på room. den. Ja, Let's not go in there until we absolutely have to. Agreed. okej. Men vi går på rummet, det blir lite otålig. Ja, vi ska titta runt lite, men nej. Jag tror att rummet ligger på ovanvåningen. Upp där. If you don't come up soon, I'm gonna take whatever I want from our bedroom. No way! Wait for me! No, this feels like home. Hej Asla! Hoppas att det är bra med dig. Välkommen in. Vi håller på just nu, bra formulerat. Vi håller just nu på att spela Tell Me Why. Det är på första avsnittet. Tyler, Spelar do you copy? kanske If we en don't move fast, 45-50 this whole thing is minuter. going to melt. Do you copy? Så slå den ner, känn dig som hemma. Skulle jag svara det där förstås? Det gjorde jag inte. Bara skit i det. Härligt att höra. Jo då, det är jättebra är det. Faktiskt. Såklart att det är bra. Look what I found. What? Vi har Only ju, our greatest creation, the Book of Goblins. kan ju ta en liten paus och säga jo men det går bra. Hej Venus, det går super, gör det. Spelar just nu Tell Me Why. Och jag har spelat innan. Jättemysigt spel. Jag kan ju påminna lite om vad vi gör här. Eftersom det kanske har kommit in nya tittare. Som kanske inte hängt på vad Film Legends streamar för det just nu. Det är ju Pride-månad. Och vi kommer därför ha en insamling till It Gets Better. Och det har ni en länk till där. It Gets Better är ett
digitalt projekt kan man ta sig, där de jobbar för att skapa goda förutsättningar för HBTQ-ungdomar världen över att liksom, ja, utbilda, stärka, lyfta helt enkelt. Så det är det vi samlar in pengar för just nu. Bland massa andra saker som vi gör nu under Pride-månaden. Så ja, har ni några frågor så är det bara att ställa dem. Och så kommer jag dyka in i spelet igen. Just nu ska vi leta efter Find a treasure box in the twins bedroom. Så att det är det som är vårt mål. Seriously? It was in that chest the whole time? Ja, var det boken? Gick jag bara in och hämtade den? Alltså det där med att liksom ta och kika runt lite, det bara flyr förbi mig just nu, känner jag. Press tab to open the book of All these goblins. stories. I had ideas for so many more. Marianne wrote a lot of them. Yeah. It's one of the only times I remember her being at peace. Mhm. Hoppas att det är bra med dig också, Venus, förresten. Och att du har haft en bra fredag hittills. Alltså det är så många berättelser i denna. Där har du The Mad Hunter. Faktiskt lite obehaglig karaktär. The Moose teaches the goblins. The goblins... Oj, tjosan i... Oj. Jag vill säga på sig tjosan i trosan. Alltså det låter så fint när jag säger det bara. Tack så jättemycket, Venus, för dina $10. Uppskattas super mycket. Det går verkligen till ett fantastiskt ändamål, gör det. Vi har ju också lite, kan ju visa det, ska vi se här. Vi har ju lite milstolpar som vi jobbar efter. Vi har bland annat digitalt LOL-läger, Discord-LAN, olika spelkoder som vi kommer att donera ut och DreamHack och massa roliga grejer. Så att händer roliga saker på vägen, tänkte jag, för ett gott ändamål. Precis jobbat klart. Gud vad gött, Venus. Låter fantastiskt. Vad är det du jobbar med, om man får fråga? Where is it? You looking for something in particular? Vad var det vi letade My efter? diary. You never told me Jaha, about it. just ja. With the way Den Marianne was, kommer jag ihåg I vad den tried var extra någonstans. hard to keep it a secret. Marianne. Yeah, that day she found out about it. Mhm. Remember. Kul. Trivs du bra med det? Det är så intressant att se vad andra jobbar med. Where is it? What did you do with it? What now? I can't find my diary. I know you stole it. Give it back. Sweetie, Grymt ju. whatever I do, it's just Skönt när det känns så. You read it, didn't you? You had no right to do that. I have the right to do whatever I need to protect my little girl. I'm not your girl. I hate you. You will always be my little girl. And no matter how hard you fight me, I'll fight twice as hard to keep you safe. Men gör så, Venus. Jag uppskattar att du dök in här och gjorde oss lite sällskap och uppskattar donationen du gjorde. Så får jag hoppas att du har en fortsatt trevlig kväll och helg. Tack så jättemycket, Venus. I don't know how I never saw it coming. She told me right to my face. She was willing to hurt me to keep me from transitioning. Ja, det är komplicerat. Tyler, there is no way you could have known she'd go that far. Nej, det är väldigt komplext. I want my diary back. Fall, så att säga. Her room was the only place I didn't. Åh, shoot. Bra att du sa till. Hade helt missat det. Jag var helt inne i min egna värld. Bra att du sa till. Då löser jag det direkt. Tell me why.
Tack så mycket Kristallkrona för att du sa till. Och välkommen in. Sådär. Nu ska det vara löst. Hoppas jag i alla fall. Jag ska bara dubbelkolla. Ja, nu står det Tell Me Why för mig i alla fall. Om det inte syns för er så kan man ibland behöva uppdatera sidan. Så kommer den. Men jag hoppas att det är bra med dig, Kristallkrona. Och vad hittar du på? That diary was important to me, Allison. Writing down my thoughts helped me realize who I am. Well, then let's go find it. You think her room is still locked? No, it was. Yep. I'm not looking forward to going there. I know, but we'll have to eventually. I need it back. Är det en bra lägenhet då? Ugh. Some of our old toys give me the creeps. Ja, lite speciellt får man väl säga. Ja, kreativt som något i alla fall. Gud vad gött ju. Det är skönt att höra ju att han har fått en bra lägenhet, tänker jag. She'd just bring home a big stack of books. I think she did us a favor with that one. You may not agree when we start digging into the HBO back catalog. We'll see. För det är inget fel på böcker. Det ena utesluter inte det andra, tycker jag. Jag älskar att titta på serier, men jag älskar att läsa böcker också. Jag menar, det är två olika upplevelser, tänker jag. Med det gemensamma nämnaren att berätta en story, liksom. You know, if there's one thing you gotta give Marianne, it's that she let us explore our artistic side. You should have seen Eddie's face when I tack tried för to att du repaint gick his in, car. Kristallkrona, och hoppas att du får en fortsatt bra kväll. I'd rather you called him Chief Brown. Och tack för att du påminde om spelet. How did you convince me to let you put this up? It was my favorite movie. This is of love. Tveksamt, håller på att säga, men jag vet inte. So much for my dream of being a hockey star. Marianne thought sports were too aggressive, too competitive, and too groupthinky. Vad sker under helgen? Kan ta och pausa lite. För min del så kommer jag hänga mycket på den här streamen. Kan jag visa lite vad vi ska kan göra så här. Kan ju se om jag kan få upp schemat bara för det, så tappar jag på det. Jo, men det jag kan berätta från huvudet istället. Så här. Det är ju för jag kommer ju streama hela helgen på Film Legends kanal. Från 8 på morgonen till midnatt, lördag, söndag ungefär. I alla fall imorgon är det hela dagen och sen blir det från morgon till kväll på söndagen. Vi kommer ha olika streamers som kommer in och spelar lite olika spel och sådär. I förmån för ett speciellt projekt. Så jag kommer hänga rätt så mycket här. Kommer att streama 2 timmar imorgon kommer jag göra. Så jag kommer hänga en del här. Kika så det går bra. Utöver det så har jag lite gott och blandat att fixa i hemmet vid sidan av medan jag är här och chillar i streamen. Så det är en fullspäckad streaminghelg på det viset. För min del. Både som streamer själv och att jag är här som viewer, så att säga. Ja, annars bara ladda batterierna för en ny arbetsvecka. Själv då? Vad har du för plan, Asla? Jaha, vad kan cool. Ja. Kan visa schemat sen om du är kvar då när vi har spelat en liten stund här. Så kan du själv se att det kommer vara. Vad låter hon prata? Vad ska du själv göra, Asla?
and then the title. What do you think? Not bad, right? I guess that's okay. But I would have changed the end. What? No way! The Ice King. I totally forgot about him. That's because it was dangerous to mention his name. He was too powerful. Ja, kul ju. Hur går det med övningskörandet då? Och vad är det du jobbar med om man får fråga? Where'd you come from? Vadå, where did you come from? Where did you go? Frågan. A tale of two swords. Det är super ju. Alltså parkering kan vara rätt så svårt. Tyckte jag själv i alla fall. Jag har inte själv tagit körkort om 32-åring. Men jag började även köra för något år sedan. Sen så fick jag ta ett uppehåll från det. Så jag har inte tagit tag i det. Så jag är sån där, det är ingen stress, det löser sig. Jag bor i en storstad. Jag menar, jag kommer runt ändå så. Men jag tyckte faktiskt parkeringen var svår. Helst när man skulle köra rakt fram och in. Jag hade mycket lättare för att backa in på ställen än att köra rakt fram liksom. The diary's probably in Marianne's room. Helt omvänt tydligen, enligt den körläraren jag hade liksom. I don't remember these. It's probably one of Marianne's unfinished masterpieces. There's two of them. Maybe they were us. In some weird way that only made sense to Marianne. Jag menar, det är ju super att du kommit så långt, tänker jag. Det är alltid liksom bra att ha körkort egentligen. Så att Mini Da Vinci's we det were är not. bra till exempel för jobb och sånt om man vill ha There's a det. couple of these in my Så finns keep. det vissa jobb som kräver att man har det ju. Wow. Jag ska få lyssna en gång till. Jag I'm hör so inte. embarrassed for us. Mini Da Vinci's we were not. She saved every drawing we ever did. There's a couple of these in my keep. Okej. She took so many pictures. Yeah. Like she had to document every second of our lives. Ska man säga luftgift. Wanna keep some of these? You can keep some of them. If you want. No thanks. I mean, I like the photos of us, but I don't think I can forget that she was the one aiming the camera. Ja, alltså det är ju smidigt, det är det. Det har ju många fördelar. Kunna utöka möjligheten att ta sig rundor och för vissa jobb så krävs det och allt det där liksom. Men jag har varit så himla bekväm att jag alltid haft liksom tillgång till lokaltrafik och sådär liksom. Så att jag har inte känt någon jättestress. Jag tänker att någon dag kommer jag ju ta det, men vi tar det lugnt. Stressa inte. Examinera. Vad är det här för någonting? Kan jag läsa den? Ska vi se här. Hey mom, we are sorry the vase got broke. We didn't know you love it so much. We need to be careful and not act up in the window room. Next time we will try and use good judgment. Diary's probably in Marianne's room. Please I should go forgive check. us for doing bad things. I'm sorry too. We should be more careful. I'm very sad we made you cry so much. We should play outside instead. I will tell Ollie not to be wild all the time. We aren't going to do it anymore. We are sorry. Okay. What are you reading? Nothing or apology letter. Jag vet inte vad säger vad han läste A för letter någonting. we wrote her. To apologize for breaking that stupid face, remember? Bore your kids into good behavior. Great parenting strategy. Mycket bra. 10 out of 10.
will not do again. Mm, mm, mm. Jag har ju någonting här vi ska komma ihåg. Mom? About me joining the hockey team? Mom, Sorry, what? Not now. Maybe next year. but you promised. Keep whining, and my next year will become never. Can you cut my hair? Your hair is fine. But I want to cut it short, really short. What? Look, I'm tired, and I'm busy. Let's talk about this later. You always say that. Marianne said no to everything. Made me so pissed. She was always on edge those last few months. Yeah, and completely deaf to everything I was telling her I needed. She pretty much always said no to me, too. True, but it felt personal with me. Ja. Nej, alltså det här är alltså en väldigt sorglig historia egentligen. Och man kommer komma in mer i det as the story goes. Alltså det är ju episodbaserat så att det är ju 3 avsnitt. Så det tar ju upp ämnen om psykisk ohälsa, barndomstrauman. Så att och det är så djupa saker egentligen och vi är bara på on the surface av att se vad som ligger under ytan liksom. Ska vi se Hold här. up. What? Remember this? Ja. Unfortunately. You must Lite solve så. my riddle to earn the right to enter the princess's sanctum. Nothing a good hard shove won't take care of. Prinsessan är yes, we mamman. could brute force it, but it might be kind of fun to finally solve it, right? We have different definitions of the word Alltså, fun. Okay. alltså well, if we Tyler break är it, we're min just gonna have to fix soulmate it for alltså på sale. det viset. So Alltså let's han at och least jag. try not to. You have the Book of Goblins? Ja, Yep. det har vi. Hand it over. What are you looking for? The image on the door. It's making me think of a story from the book. One that Marianne wrote. You have a way better memory than me. Well, the Book of Goblins was my creation. And you'll never let anyone forget it. Ja, lite så. Here it is. The one about the princess's party. Jaha, var det några gåvor hon fick eller jag får för mig Give it det? a read. I think the symbols may represent something in the story. First ghost memories, now storybook puzzles. What a weird day. Ja, What a weird childhood. Touché. det också. Eh, Det enda delen som jag tyckte var svår med det här var ju just pusseldelarna. Jag ska bara gå tillbaka och titta först. Det är ju, ja precis, man skulle välja de djuren, ja. Var inte det någonting med, vilken story var det nu igen? Det är Princess's Party, ja. Once upon a time, in a deep and ancient forest, the princess was melancholy. Jag och engelska ord. Because it was the 1-year anniversary of when she had run away from home. Sensing her sadness, her forest friends showed up at her door. They were headed by the pelican, pious and attentive, and organized by the moose, stalwart and far-sighted. The old bear was there, with the claws so sharp, as well as the big frog prattling away. Even the haughty muskrat, who mostly came out at night, had come. The bear invited her to ride on his back, promising no wolf would harry her path, and then the animals led her to a fairy glen,
where a fabulous party had been prepared. There was a buffet of seafood the pelican had served from her never-emptying beak. The air was filled with winking fairy lights the moose had arranged after clouds filled the sky and the gregarious frog mixed up fizzing drinks. Only the muskrat had done nothing in particular, mooching off everyone else's hard work. The princess had a very good time at her party, such a good time that she forgot to say thank you to any of her friends. Noticing this, the fairies devised a bit of mischief. When the princess went to open her gifts, she found 3 identical boxes at the edge of the glen. Puzzled, she turned back and gasped. The entire party had vanished. Because you have taken your friends for granted, called the naughty fairies. We have hidden them from you, but we like games. Guess who have given you each of these presents, and you'll get your friends back. The princess opened the first box. Inside there was a torch, which, when lit, revealed the truth. Said the princess. Someone wants to make sure I don't get lost in the woods when it's dark, and that I always see right from wrong. Which of my friends would give me a gift like that? She opened the second box. Inside there was a magical sword, which would leap right out of the bearer's hands to defend them. Said the princess. Someone wants to make sure I am protected if I'm ever under threat. Which of my friends would give me a gift like that? She opened the third box. Inside, there was a bag of coins that always provided money if it was for something the bearer truly needed. Said the princess. Someone wants to make sure I have money to buy food when I'm hungry and clothes when I'm cold. Which of my friends would give me a gift like that? The princess thought about her friends and then she smiled certainly. Fairies, she said. I may have been thoughtless, but I appreciate all that my friends have given to me and all that they have done for me. He gave her answers, and the vexed fairies were forced to restore the party in a flash of a colorful light. One by one, he gave the animals a hug and thanked them for the presents, the party, and all they had done to help since he'd moved into the forest. And that is how Princess celebrated her first anniversary in the woods. Då ska man ju liksom lista ut vem som har gett de där 3 grejerna. Och för att kunna göra det så behöver man ju liksom, det är the torch, the sword and pengarna. Ska bara se här, vilka alternativ hade vi nu? Ska bara se här. Och gå in här. Och så bara berätta sen om prinsessan. Där hade vi den. Så, the torch of light. The frog used to speak. Ska bara ta en liten kik. Så detta är The Bear and the Princess. The Beaver. Oj. The Beaver fixes the house.
Vad fanns det mer för berättelser då? Där kommer ju The Princess Party, The Goblins and the Ice Cave, The Goblins and the Two Thieves, The Princess Makes New Friends, The Moon Hag Loses Her Name, The Goblins Trick the Mad Hunter. Det är inte The Mad Hunter i alla fall. The Pelican Helps Her Friends. Kommer inte ihåg hur jag löste det förra gången. Jag ska bara kolla vad det finns för alternativ. Vad är där borta då? The Moose Teaches the Goblins. Jag vet inte om det är så jag behöver gå igenom storyn. För jag tror att den första hade med... Det var ju The Torch, alltså ljuset. Once upon a time, in a deep and ancient forest, the crafty goblins were hungry. This wasn't unusual. The goblins were always hungry. But today, they were particularly hungry. They opened the wise princess' cupboard to look for a snack. But all she had was a small pile of nuts and berries and just one strip of dried fish. The goblins grabbed it all and gobbled it up, but they were still hungry. They went out in the woods to look for more to eat. First they dropped by the small pond. The big frog was asleep, and beside the pond was a pile of insects she had caught for eating after she woke up. The goblins crept up to the pile, careful not to wake the big frog. As they got close, she repeated loudly, and they froze. But the big frog kept sleeping. So they grabbed up the pile of insects and they gobbled it up, but they were still hungry. As they crept back into the woods, they found a stalwart moose watching them. Did you just steal the big frog's food? The goblins tried not to look guilty but failed. She said we could have them, they cried. Oh, really? Asked the moose. Let's ask her. So Moose woke up Big Frog and asked, did you say the goblins could have your food? The big frog looked at the goblins, who she knew were always hungry, and nodded. Yes, I did. Really? Asked the moose, surprised. Frog nodded, and the moose sighed. All right then, he said, and he had to let the goblins go. Their next stop was the river. They watched as Old Bear swiped at a leaping salmon, catching it deftly in his large paws. He lay it out upon a rock and left it to dry, lumbering into the woods to seek out some berries. The crafty goblins crept up to the rock, carefully in case Old Bear returned. They reached the rocks, grabbed the salmon, and gobbled it all up, but they were still hungry. As they crept back into the woods, the stalwart moose was once again waiting for them. Are you going to tell me Old Bear said you could have that? Yes, replied the goblins. Old Bear ambled up at that moment, and Moose asked him, did you leave that fish for the goblins? Old Bear looked at the goblins, who he knew were always hungry, and nodded. I did, he said.
Really? Asked the moose. Really, said the old bear. After Moose left, Old Bear said to the goblins, "Be sure to tell the princess I was kind to you, and don't steal my fish again." The goblins, still hungry, went out looking for one more meal. They crept up to the mangy muskrat's lodge and began to climb inside when they were dragged right back out. The stalwart moose dangled them by the seats of their pants and said, "Now, I know Mangy Muskrat didn't tell you that you could eat his food, because he blames you for his coat being ruined. Besides, he barely has enough for himself and doesn't share with anyone." The goblins began to protest, but he shook his head. He set the goblins down and said, "Come with me." The goblins followed the stalwart moose to a part of the river where it ran slow enough for them to walk into it safely. He gave them each a fishing line and said, "I'm going to teach you to fish, so that when you are hungry, you do not need to steal from the animals of the forest. It will be hard work, but it will be honest." The crafty goblins were not against working hard. They were just hungry, and so they listened to Moose and soon pulled wriggling fish out of the river. They ate them up, and finally they were no longer hungry, and that is how the stalwart moose came to teach the crafty goblins to fish. Om jag då får ta en gissning, så gissar jag på att The Moose är han som stod för The Money Bag, vad man ska kalla det. Jag tar en chansning på det. Jag ska trycka på tab. Pelikanen då? Kan det vara den istället? Jag vet inte, vi får läsa den. Så jag kommer behöva läsa igenom den här för jag är osäker på what's what and what not liksom. Så även om jag har spelat så får det eller så pass länge sedan att jag har förträngt totalt. The pelican forgives the goblins. Once upon a time in a deep and ancient forest. Men vilka djur var det nu igen? För att hon nämnde inga, va? Men jag bara går in här lite och snabbt titta. Jag går tillbaka. Revealed the truth. Ska vi se här. The entire party had vanished because you have taken your friends for granted, called the naughty fairies. We have hidden them from you, but we like games. Guess who have given you each of these presents and you'll get your friends back. Vad är det? Där vi var. The princess opened the first box. Inside there was a torch, which when lit revealed the truth. Said the darkness, said the princess. Someone wants to make sure I don't get lost in the woods when it's dark and I always see right from wrong. Which of my friends would give me a gift like that? This was the magic sword. Someone wants to make sure I'm protected if I'm ever under threat. Which of my friends would give me a gift like that? And the third box was a bag of coins that always provided money if it was for something the bearer truly needed. Someone wants to make sure I have money to buy food when I am hungry and clothes when I'm cold. Which of my friends would give me a gift like that? Och det är där jag tänkte att det kanske var The Moose på grund av att, men det kanske också kunde ju varit den första också, right from wrong.
vi tittar på den här då. The frog earns the right to speak. Once upon a time, in an ancient and deep forest, there lived a big frog in a small pond. She was a peaceful creature who spent most of her time eating, swimming, and sleeping. From the morning to the evening, she did everything the smaller frogs did, except she did it bigger. She ate more, she jumped farther, she was smarter, and she made much more noise. Everybody in the forest could hear her loud croaking, and everybody was happy that they could. You see, it was easy to get lost in the forest, but thanks to the frog's loud noises, you could just as easily find your way back to her pond. Maybe it would not have been the same if the big frog had kept singing through the night, but she was much too lazy an animal to stay active after dark. One day, an unknown visitor came to the forest for the first time. It was a young woman dressed in a beautiful gown. She was walking fast through the woods as if she was running away, and she never looked back. Many eyes spied the princess pass by, but no one dared to help her, for the mad hunter was on her trail. This is not our business, they said, and we had better look away. For the mad hunter was an unyielding man who loved nothing but hunting down prey for money and glory. Nothing could escape his piercing eye for long. So the princess walked alone, without help, until she was hopelessly lost in the big forest. Exhausted, she pressed on with no idea of where she was heading, as the hunter drew ever closer. Dogged in his pursuit, she continued this way until she heard a heavy croaking far off to her left, so clear and loud that the princess immediately made for the source of the noise. A few minutes later, she reached the big frog in a small pond, uh, and the frog looked at her with a gentle smile. "Help me, please," said the princess. "I need a place to rest and to hide." "Ribbit," answered the frog, and the princess frowned. "Please stop making that noise. The mud hunter is after me." "Ribbit," said the frog again, so loud that the princess had to cover her ears. The creature began to jump every which way. "What are you doing?" asked the princess. "Stop all that noise, or he will find us." But the frog kept croaking and jumping around her, left and right, up and down. "Ribbit, ribbit," until the princess understood the meaning of all his fuss. Cautiously, the woman climbed on the back of the big animal, and then with a leap the frog set off away from the pond. The frog jumped so high and so far that even the hunter could not find where the princess had gone. With a few jumps, the princess was out of piercing eyes. A few jumps more, and she had vanished for good. The princess closed her eyes and let her clever mount carry her whither the creature pleased. Less than an hour later, the big frog had reached the other side of the ancient forest, near the shores of the very deep lake. There he landed without a noise in front of a big wooden house
that had been abandoned. Thank you, said the princess, covering the animal's snout with kisses. I only wish you could speak, so I would have understood what you were trying to do sooner. As he pronounced those words, something incredible happened. The big frog was suddenly able to speak. Her first words startled the princess. The mad hunter is always at my heels. Now you're safe, and I have had my revenge. You can stay in this house. It has been abandoned for a long time. No one will look for you here. And then, without looking back, the big frog jumped back to the pond. And this is how the big frog saved the princess and how he earned the right to speak. Jag kommer ta en chansning på att den ska vara där. Då är det svärdet, det magiska svärdet då. Vad händer om jag livar nu? Jag ska bara se vad hon säger. You sure you're gonna be able to crack it? Ja, just det. Jag kan ju få lite ledtråd kanske. Oj då. Det är där. I need some help. Jag ska bara se vad hon säger då. Need some help. I've got a few ideas. Okay. Where do we start? The Book of Goblins. Let's read the story about the princess's party. Men den har jag läst ju. Jag tar en liten kik här. Came to bara en snabb titt på den här, för jag tror inte att det är den här som är gjort det. And that is how the very old beaver saved the big wooden house, and how the princess repaired her kindness. Vänta, jag går tillbaka. Det är inte den. Charity. Kan det vara? Nej. Men jag gör så här. Jag ska ta bara en chansning. You think you're any closer to an answer? Uppenbarligen inte. Vad säger hon nu då? I think I need some help. Okay, let's think this through. Okay. Where do we start? The Book of Goblins. Ja, Let's read the story about the princess's party. men det har jag gjort. Där jag inte får ihop det. Om jag går tillbaka, vad har vi? The Princess's Party. Där. Det var ju headed by the Pelican. Pelikanen var där. The Moose. The Old Bear.
the big frog and even the muskrat. Så de är 5 stycken. Nästan som man skulle ha skrivit ner det liksom, bara för att komma ihåg det liksom. Har vi läst om The Old Bear? That it was a buffet of seafood that the pelican had served from her never-emptying beak. The air was filled with winking fairy lights. The moose had arranged after clouds filled the sky. And the glorious frog mixed up fizzing drinks. Only the muskrat had done nothing in particular, mooching off everyone else's hard work. The pelikanen sa att pelikanen gav ljus. The moose had arranged after clouds filled the sky, and the gregarious frog mixed the fizzing drinks. Man gör så här då. Pelikanen. Så. Då tar man the moose. Och sen grodan då. Oj, jag gjorde fel. Bara testa om det är så de vill man ska göra. Så the frog. Nej. Varför gjorde jag så för? Jag ska in här ju. Så att det är ju ljus för den första ju. Den andra är att The Magic Sword är för... Vänta om vi tar upp det här igen. The princess opened the first box. Inside there was a torch which and later revealed the truth. Alltså jag vet inte varför jag bara vill att det ska vara så. För jag tänker, när jag tänker på The Moose, så tänker jag på att det är liksom kommer snart på ordet här, att det är liksom, vad är ordet nu, men att de är lite kung över skogen liksom, att de the know it all av skogen. Och lite så som berättelsen gick med The Moose, så var det lite som att han ville få fram sanningen liksom. Och se till att de också fick verktyg för att kunna överleva. Så det är lite där jag tänker att det går ihop med den delen. Ska vi se här. Och där gick jag nog för långt. Det var ju the first box. So the princess opened the first box. Inside there was a torch, which when lit revealed the woods when it's dark, and that I always see right from wrong. Which of my friends would give me a gift like that? Och det, jag menar, han försökte på något sätt ändå liksom. Och jag tänker, eftersom att han är konungen över skogen, som jag tänker då att han försökte få fram sanningen liksom. Och också hjälpa dem på vägen liksom. She opened the second box. Inside there was a magic sword, which would leap right out of the bear's hand to defend them. Said the princess. Someone wants to make sure I'm protected if I'm ever under threat. Which of my friends would give me a gift like that? Är det the bear kanske? Jag ska gå till
ska göra så. Och sen så. He opened the third box. Inside there was a bag of coins that always provided money if it was for something the bear truly needed. Someone wants to make sure I have money to buy food when I'm hungry and clothes when I'm cold. Which of my friends would give me a gift like that? Vem kan det vara? Nej, jag tror inte att det är... Jag ska bara läsa den här om The Bear. Det kanske är den då. Once upon a time in the ancient and deep forest, the old bear stood on the bank of the river, swiping at salmon on their way to their spawning grounds. Just as he'd got his paw on a particular fat one, he heard a woman shouting for help. He considered simply eating his salmon, but then he screamed again, and he lumbered over to investigate. After a short break, he found the princess clinching to the top of the tree while a wolf snarled and snapped at the base of the tree. The old bear would normally not get in the middle of such a situation. After all, as a fellow predator, he understood the wolf's need to hunt. But when he saw the princess, he was struck by her beauty, and he knew he had to help. With a great roar, the bear heaved onto his hind legs, rising to his full height. The wolf snapped and snarled in his direction, but the bear roared again, and the wolf took off into the trees, tail between his legs. The old bear fell back down onto the forest and stared up at the princess. He regarded him fearfully. "You can come down," he said. "How do I know you don't save me so you could eat me yourself?" asked the princess. I suppose this is a fair question," admitted the bear. "But I promise I won't eat you." The princess had no reason to trust the old bear, except that he had kind eyes, and so she slowly made her way down the tree. When she reached the ground, the bear only watched her, and so she supposed he was not going to be eaten today. "Thank you," she told the old bear. "Of course," he said. "Can I walk with you back to your home?" "Of course," said the princess. And so the princess and the old bear walked together through the forest, back to the big wooden house. After that day, Princess would occasionally find gifts from the bear: a fresh caught salmon, a handful of ripe berries, a newly bloomed bluebell, one string. When a sudden thaw flooded the path out of the princess' home, the old bear was there, and he rode his back across the river. The old bear began to think that the princess should be his mate. After all, he had no mate, and she needed one, and he could keep her warm and provide her much more suitable den, and catch fish for her, and protect her from wolves. He, in turn, would brush out his fur and pick berries without smooshing half of them, and scratch that one part of his back he couldn't reach. And with how he took care of the goblins, he would make an excellent mother for his cubs. Weird. Så weird. Men one day, alltså tänk på att det är prinsessan i människa. One day the old bear came with a ring of spring. Sen så i den här, man får tänka på att the bear som hon beskriver här är ju inte det på riktigt i storyn. Hon har bara porträtterat det som a big bear. Medan det faktiskt finns en faktisk människa i spelet som hon beskriver.
Och ni kommer märka det senare i historien när vi kommer längre in att vem det är hon egentligen pratar om. And asked the princess to be his bride. I'm sorry, said Princess. You're a very good friend, and I appreciate all you've done for me. But I cannot marry you. You're a bear, I'm a princess. It would never work. The old bear was crushed. Can we still be friends? He asked. We will always be friends, said the princess, but I will never marry you. Jag tänker ju att det måste vara den. Det är ju frågan vem som är den sista som är pengar. Är inte det alltså, vem kan det vara? Vänta. Vill jag ha den där? Kan det vara så? Ja, de två första hade rätt på, så det var bara att jag skulle gissa vilken den sista var. Så. Och det var ju The Pelican som hade pengarna. And boom, we're in. After so many years, I expected this to feel more, you know, like a win. Speak for yourself. I'm the one who solved the riddle. Why do I feel like you're not gonna let me forget that? Where do you think we should start looking? I don't know. Where in this mess would she stash someone else's personal thoughts? Så det vi ska göra nästa är ju Find Tally's Old Diary. Nu när vi kommit in i hennes rum. Dock så tänkte jag ta 2 till 3 minuters sträckapaus. Eller bensträckare. Och sen så fortsätter vi. Så att vi går över till Be Right Back-scenen. Och så ska vi välja en låt att lyssna på. Jag tror att vi ska öppna upp den där. Men hallå. Hallå. Ska vi ha den här? Singens horn tar vi. Så jag är tillbaka om 2 till 3 minuter.
Där ja. Var vi tillbaka. Ska vi se. Så att jag är med på noterna. Ska jag bara pausa den här låten också. Ska vi se. Då bara ta upp denna. Och så pausar vi. Kan jag ha den länken där så. Så den är inte i vägen. Så. Då ska vi fortsätta med det här. Tänkte jag bara ta... Oj, nu trycker jag helt fel. Ta en liten anpaus. För jag tycker liksom... Nu, jag kände bara när jag satt där liksom... Fick världens huvudbry. Om att sitta där och försöka lösa den liksom. Även om jag gjort det innan så var det som jag hade glömt. Helt och hållet hur man gjorde liksom. Ja men visst gör det. Ja. Ja, nej. Jag satt en bra stund och försökte lösa vad heter den där dörren. Alltså det är så konstigt. Fast som man spelat innan så det är just så typiskt med mig. Alltså jag kan ju spela samma spel 1000 gånger om. Och det så jag glömde bort. Ja men tack så jättemycket Max. Och tack för att du har suttit här inne och hållit oss sällskap. Men jag har ju som sagt jag har ju spelat det här spelet innan och det är som att jag glömmer ju så lätt bort så att det blir som att spela spelet på nytt liksom. Så att det är nog en fördel får jag då säga liksom. Att man behöver inte känna att oh shit jag har inte koll på någonting överhuvudtaget. Och när vi går vidare så tänker jag att jag kan ju berätta för er som är nya till streamen. Och kanske undrar varför vi är här. Och vad vi gör och vad vi hittar på. Female Legends uppmärksamma Pride. Då det är Pride-månad och det gör vi lite på olika vis. Bland annat genom den här streaminghelgen vi har. Så vi kommer att streama fredag, lördag, söndag. Och det kommer att vara olika streamers som kommer att spela massa olika spel under hela helgen. Och vi samlar in pengar till en insamling som heter, eller till en organisation som heter It Gets Better Project. Och de jobbar ju mycket med, vad heter det? Vad har på ordet? Fast det är lite ord stilla. De jobbar mycket med att stärka, lyfta och utbilda hbtq-ungdomar. För att de ska känna att de ska få en bättre tid här och nu och bättre framtid och att det finns hopp. Och ge dem liksom en styrkan till att känna att det är okej att vara den jag är oavsett vem jag nu är liksom. Så att det är vad vi gör. Så att ja, det var lite om det vi gör. Så jag tänker att vi återgår till spelet Tell Me Why. Och ska hitta Tylers gamla dagbok. Men den tror jag dock att jag kommer ihåg. Jag tror den ligger där på bordet någonstans. Men i den lådan tror jag till med. Så jag tänker att vi tar och tittar lite någon annanstans. Det ser ut som det är något minne. Vi kan ta och titta på minnet ju. I just can't get through. Whatever's going on, they won't let me in. They used to tell me everything, but they shut me out, Tessa. They've shut me out. I've had so much on my plate lately, and they're convinced I'm the enemy, and I don't know why. I need them. I need my goblins. Hon pratar om sina barn i det sammanhanget. We heard her crying. We listened through the door. Seeing her like this, as if she's still here, It really sucks. she was really coming apart those last few months, wasn't she? Jag vill ta och kika runt i alla fall. Examinera. She always had to have a picture of us close by. Why Always. this picture, though? I mean, do you see the expression on our faces? Jag ser inte det glada ut, gör de inte. Oj, nu tryckte jag fel.
fanns ju en sak till man kunde titta på. So she was standing here, spying through the window, drawing us while we played. She always had her eye on us. My entire body just shivered. Oh. This explains a lot. They're mostly full. She was too stubborn to take medication. Så kan det vara här i livet. Inte lätt när det är svårt. Så vi kikar här lite. Sewing lessons were the absolute worst. She made all our clothes. I'm sure she needed the help. And I, for one, am happy I can fix a torn seam. Jag tror att någon är glad för det. Straight in the trash? No. I bet we could sell it on the internet. True. Maybe we could sell it to the guy who collects John Wayne Gacy's clown paintings. Okay. Maybe. Maybe not. What do I know? Finns det någonting här borta vi kan titta på? Vad var det som det? Ja, den såg jag inte förra gången. Så det är bra. Nice. Då kan jag gå till bordet nu för att det är ju det här jag inte tittar på. Nu ska jag titta I på tried to allt. read this one. I can never figure out the order of the chapters, though. Didn't the author go insane or something? No wonder Miriam liked it. Timeless Seal av Stephen Orchard. Alright then. Låter spännande. She and Tessa were best friends. Until suddenly they weren't. Wonder what happened. Either Tessa got sick of Marianne's moods, or Marianne got sick of Tessa's judgment. Och both. What do we know? De kan vara tröttna på varandra. Nej, men jag vet inte. Jo, jag vet. Jag har ju spelat så. Och det... I should know. I partially remember. Det har vi boken. It's here. I knew it. I fucking knew it. Do you think she read it? Of course. She was nosy as hell. Who knows? Virtue Seekers Youth Camp presented by the Alliance. Something. Show him. He needs to know. Det är en del av storyn för att ni ska bearbeta vad som faktiskt hände. Tyler, What? look. What? Where did you find that? It was on her desk with her papers. Seriously? Are you fucking kidding me? Look, we gotta be really careful not to overthink this. But it doesn't make any sense. She was mad, right? She was mad I cut my hair. She attacked me because I cut my hair. She was mad and she attacked you. We both saw it. Then what is this shit? I don't know. I don't know. Tyler, come here. She can't do this to me. Not now. When I finally made sense of a few things. Livet är alldeles för enkelt, tyvärr. Usch. Well, that was your first mistake. Thinking the world made any kind of sense. Men det gör inte det, tyvärr. 10 years in the grave, and she's still finding new ways to piss us off. Yeah. I think I need some air. Nej, inte lätt.
Are you really, really sure? I am. Do it. Just ja, nu går de back in time. Okay. Here we go. Whoa. Is it all gone? Yeah. It looks amazing. Really? Yeah. I can't wait to show Mom. She's been so sad lately. More than sad. She's been scary. Yeah, but not tonight though. It was almost like a party. Thank you, Allison. You don't have to thank me. You're my sister. I feel more like your brother. Brother, sister, we look out for each other. But I'm pretty sure I just gave you a really bad haircut. Vi ska söta tycker jag. Mom? Mom? Not a good night. God. Mom? Oh no. No, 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 no. This is wrong. This is all wrong. Wait! Stop! Ja. Usch. Måste vara läskigt i en sån situation när man kommer på sin mamma i ett sånt läge liksom. Även om situationen är väldigt mer komplex och det är inte riktigt vad som man kanske tänkte sig. Så. Ja, Nightmare Eve. Man Glad kan we väl found your säga diary. att vi fick uppleva en del av She was deras trying to figure out where you were barndomstrauma. at. Deras mamma Yeah, lever well, inte she längre. should have asked. It wasn't some goddamn Och de research försöker project. I was her förstå child. vad som faktiskt hände. Vad som ledde upp till hennes sista dagar liksom. Och ja, hantera sina egna trauman så att säga. Kan man ju säga. Så det är det du kommer The in book. till. Raising your transgender child? Do you even know how rare these books were in 2005? Väldigt tungt. Was she trying to figure out how to support me? Så att, och väldigt sådär wasn't komplext trying. spel She never- eftersom att man bara får se It doesn't make fragment sense. I know. av det You ända cutting upp your till hair was what set her slutet off, och det är right? då man ser Allison, bigger she picture read my diary. of She what already knew. ja, It den wasn't my sista hair. pusselbiten And if liks we were liksom. wrong about that, You think she read it. It's possible she never even opened the diary and that things are exactly like we always thought they were. but if she did and they aren't, God, Tyler. Sure. I mean, we could have been wrong. But what good does it do to ask the question now? you mean other than not having to live with the thought that my mom tried to kill me for being me? Tyler, I know you want there to be something to find. Something that'll make it all make sense. Men jag har lagt med dig Nightmare. But she was Bra då. unhinged. So that's it then. She was crazy. Nothing else to say. I think we'd be better off if we tried to move on. Why don't we talk to a few people who knew her? See if that book makes any sense to them. People don't want to talk about Marianne.
They pretend like that night Hur never har happened. läget med dig? Är det bra? Frågar jag. Har du haft en bra fredag? Det är frågan. Ska vi gå efter maybe Tessa has answers? Eller must be nice to forget? Låt honom vara confrontational. Must be nice to be able to forget. So, say we get our answers, and it becomes crystal clear Marianne didn't attack you because of your hair. What then? We deal with it when we get there. But knowing that would mean everything to Ja, det me. kan jag förstå. Jag är stressig. What about Tessa? She was Marianne's closest friend. Låter som en Let's hektisk ask dag her kan jag about tänka it. mig. Sure. But I'll warn you, she's particularly touchy about this subject. Well, maybe she'll talk to me. I was always her favorite. Operative word was. Skulle du jobba i helgen också eller? We need to go Eller by hur the var store det? anyway. To get a few things for the repairs. Eller får du lite Great. paus Two däremellan? seagulls, one tänker stale jag. hunk of bread. I'm not sure I like that analogy. Listen, I know you don't want to keep talking about this. But you're obviously not going to be satisfied until we do. True. So let's talk. Is something wrong? We have a plan. Body wash the house sale. Jag vet inte det. Is something wrong? You've been on edge all day. Is there something more going on with you? It's nothing. Pretty sure it's not nothing. And I'd like us to be on the same page. I thought we were on the same page. Sell this place as quick as possible and move on. It's important to me. Look, I've already explained why this is so important to Speciellt me. när jag får säga till samma Why are person you still dragging your gånger feet? att båda It's deras just två with the barn way är you för avoided korta this för att place åka for ut the ur last vuxen. Hon 3 är years, därför I thought you wouldn't want to spend any extra vuxen. time here. Ja, jo, det So that's what this låter is inte about. jättekul. Gör det Maybe a inte. little. Yeah, Kan bli lite tjatigt. it's just... Jag är You inte ledig från graduated 3 years 10:e. ago. Aha, så du And jobbar i this is the sträck first time we've fram seen each tills other in dess. person. Det låter hektiskt. Riktigt hektiskt. Jo, men det är bra. Vänta, ska jag säga. Jag ska bara säga. And this is the first time I've seen each other in person. Wasn't ready to come back. It's not that I didn't want to see you. Ja, med mig är det just bra. Jag är så här wasn't- bara för att inte avbryta för mycket i spelet. Med mig är det bra. Haft en lugn dag. Jag jobbar ju måndag till torsdag. Och idag har jag varit på en HLR-utbildning i förmiddags. Annars har det varit en lugn dag för min del. Så att jag kände att det var rätt så skönt att få den lugna dagen. Liksom. Komma tillbaka, pyssla ihop lite med det sista. Jag kände att jag behövde förbereda för streamen. Liksom. Bara få andas några minuter faktiskt. För att annars hade det varit sådär. Jobba hela dagen, komma hem, försöka se till att ge ut så mycket information till er som möjligt liksom, och känna att ni ska känna er väl förberedda när ni ska ha streamen och liksom och känna såhär, är det här tillräckligt, informerar jag och kritar jag. Så det var ett helt kaos. Så att ha en dag där inte är lika mycket att tänka på gjorde att man bara andas. Så just nu är det bra. Sen så blev det en hyfsat lugn helg för min del. Ja, mer att jag kommer hänga på era streams och titta på vad ni gör liksom och sådär liksom och ha ett litet skolprojekt jag ska avsluta också så det är hur gott som helst. Kommer man ju komma tillbaka med nya krafter till jobbet på måndag tänker jag. Så ja. För er som är nya innan vi fortsätter spela så kan jag också säga att vi har ju en välgörande stream nu under Pride som går till It Gets Better Project som ni ser i chatten. Och It Gets Better Project jobbar ju med att lyfta, stärka och utbilda HBTQ-ungdomar världen över. Så det är många olika länder som jobbar tillsammans för både för att utbilda, för att representera
olika, the diversity av hbtq-personer liksom. Och, och visa på att det kan bli bättre. Och tack så jättemycket Nightmare Eve för att du postar i chatten. Som ni ser så har ni donate-länken. Ni har schemat för hela helgen och alla våra fantastiska streamers som kommer att vara med under hela eventet. Så gå in och kika och se om det är någonting som ni fastnar för. Ni kan följa streamersna, ni kan komma in på deras stream om ni ser att de spelar någonting som ni känner att det här passar mig. Så nu går vi in igen. För nu ska vi prata klart med Allison. Ja, jag kan inte säga för er som inte vet att komma in nu liksom, i streamen. De här 2 personerna är tvillingar. Så att ni vet, så att de är ju tillbaka i sitt gamla hus som de ska sälja. Ja, de går igenom ett kaos av upplevelser innan de faktiskt säljer huset, kan man inte säga. Utan att säga för mycket. Och det här är ju ett spel som har just ett hbtq-tema med Tyler som transman. Så att därför tyckte jag ändå att det kunde vara en god representation ändå av att förfölja, tänkte jag. Ready to be Tyler in Delos Crossing. I tried to visit you. I tried to go to your fireweed graduation. I wanted to bake you a crappy boxed cake and take awkwardly posed photos. I know. But you shut me out. All I got was non-responses and half-assed evasions. Stop making that about you, eller I was hiding from everyone. För att jag tror den sistnämnda i det här fallet faktiskt. I didn't want to see anyone. I just started testosterone. And, oh god, I had the worst acne. My emotions were all over the place and the smells. Allison, the smells... Men smell bad. I know. I've dated a few. Look, I needed some time to figure my shit out before I asked anyone else to try. Does that make sense? Yeah. Yeah, it does. Vi kan väl fråga henne, why rush the house sale? Kan vara av intresse. I was thinking... Hmm? Do we need to be in such a rush to sell this place? Oh my god, Tyler. Really? What? Everything we thought we knew about Marianne just Really? got thrown out the window. Maybe it did. Or maybe nothing's changed and we dig up that nightmare for no reason. So, it's not worth the risk to you? Not if it means throwing away all our plans. Your plans. It's your plan to sell the house. Your plan to go to Juneau. Me? I'm just looking for some goddamn peace of mind. How about we start digging without putting off the sale? And if it seems like we need more time, we'll talk about it then. Okay. Sounds reasonable. Så då har vi där, we have a plan. So, we have a plan? Yep. We ask around about Marianne, but we also stick to our repair schedule. Sounds good to me. Tummen upp, då kör vi på det. Ollie's diary. It's been a long time since I heard that name. Was I the only one who ever called you that? Actually, no. I used it at Fireweed for a while, until I settled on Tyler. Most people were pretty chill about the switch. Not everyone, though. What do you mean? I had a mentee who refused to call me Tyler. He didn't want my help. He didn't want anyone's help. I'm sorry. I like the name Tyler, by the way. Thanks. Lite fint, ja. Mom and Allison argued again. At least I'm not the only one Mom is screaming at now. Mom almost seemed jealous we didn't tell her what we were planning to do in the forest. Ellie thinks we should tell her about our voice. I think she knows already. Mom seemed really upset when I asked to join the hockey team. Like it's wrong for me to play a boy sport. I'm going to keep asking. I will try again next week. She said no again. I'm so mad at her. Why does she always say no?
Why doesn't she ever let me do what I want to do? Allison and I started writing a story. Well, Allison did. She didn't like it when I tried to change anything. Why can't one of the goblins be a boy goblin? Saw Star Wars yesterday at Bobby's place. Luke was so great. But Mom found out we watched it and got mad. He said it glorified war. Would Mom be happier if I could do what she wanted me to do? When she looks at me, she just doesn't see me. I wish I could show her. I wish I could make her understand. I think she doesn't want to. Allison told me again to Allison told me again that it was my fault Mom got angry at us. He is such a suck up. Mom's barely said anything to us in a few days. Alice said he saw her throwing away pages from the Book of Goblins. Do this, do that. I am sick of her voice. Now I am sick of that dumb name too. I'm Ollie the Goblin. Så. Ja. Okej, vad kan vi nu göra? Look. Nice ring. Gift from your boyfriend? Come on. I told you I'm not with anyone right now. Don't rub it in. Why does it look familiar? It was a gift from Eddie. He had them both made at the same time. Both? Oh, wait. Yeah. This ring is supposed to be linked to the one Eddie had made for you. You know, twins rings, something like that. Oh, that's a little weird, but also kind of cool. I've still got it, right here in my pocket. Nice try, but not today. Maybe another time though. Senare i historien kommer ni förstå varför det är så komplicerat. head out right away. Already tired of the view? Just finding it hard to relax and enjoy it with so much on my mind. Go ahead. I'll catch up. Need to respond to a message. My sister, the social butterfly. Då så ger vi oss in igen då. Seems we got a trespass. Åh nej. What the Just fuck? ja. You got 5 seconds to talk me into defending my property. Oh, Your no. property? 5, 4. I'm Tyler. Don't know any Tylers. Of course he 3, doesn't. 2. Ingen Ellie? i den byn What are vet you vem doing Tyler out är, here, för girl? de känner This inte is our honom som house. Tyler. Was I talking to Det är you? problematiskt nog. Sam, put the gun down. This is Tyler. My brother. Well, your brother? Oh, shit. Huh. I guess I heard about all that, but I never... Damn, you look like a real man. So do you, Sam. You know what I mean. Oh, I just didn't know they could make a woman look so much like a man. problematiskt. I'm a man. Not a woman who looks like a man, Sam. A man. A real man, just like you. Oh, shit. Guess I'm the asshole again. You gotta Lite så, va? excuse us old guys. I really don't. Stretcha! Come on. Åh! Kids keep changing the rules. You can't expect us Börjar to vi med keep det då, up. stretchingen, så ska jag respect hämta the ett glas people are vatten. who they Det say ska jag they göra. are. Det är faktiskt It's not dags för hard. det. No, it ain't Mitt hard, glas är but tomt it så. just takes some getting used to. We'll get used to it. Tack så Because jättemycket we're not going Nightmare Eve. anywhere. Det blir att man nästan sticker ihop sig lite när man sitter här. So, what are you doing here exactly?
Jag går och hämtar ett glas vatten. Så kör vi vidare. Sådär ja. Sådär ja, så det är glas vatten. Jag gör inte samma misstag som jag gjorde innan när jag gick och hämtade vatten. Så skulle jag visa vatten, men då visar jag den bort mot andra skärmen. Sitter så här och så börjar jag prata högre för att som en effekt av att glaset är långt borta så börjar jag prata högre in i streamen. Det är så att jag skrek, var jättekonstigt. Så tänkte jag, här är vattnet. Nu vet jag var kameran är i alla fall. Så går det när man inte är van vid att streama liksom. Vet knappt vad man har sig själv liksom. Så låter vi dem ha sin argument här. Oh, well, I've been kind of keeping an eye on this place for you, you know? Like patching the roof, checking the pipes, and all that stuff. Thank you, Sam. Oh, yeah, it's... Nej, just det, that's hon no visste big inte deal. det. Då fick jag svar på det. You know, your mama, she was a special lady. She deserved much better than, you know, what you got. Didn't you used to help Mary Ann with repairs and building projects? He Oh, did. yeah. Yeah, seeing as your mama never had a man around, I took it on myself to help her keep this place standing. How antiquated of you. Mycket Nice. fint. I guess you two are still aiming to sell the place? That's the plan. Which, by the way, we need your keys. Since apparently you went and changed the locks. Oh, yeah, absolutely. But, selling your mother's house? Are you sure? Bad or good? It's all you've got left of her. Ja, jag kommer inte vilja ha någonting kvar av henne. No one asked you. Jag var inte oförskämd nu. Funny. Don't remember asking for your opinion on the subject. Tyler! What? What Tyler means is, a fresh start is what we both need. Of course. This place is kind of full of all Tjena John! Och tack så jättemycket för kinds of bad. din raid. Gud vad jag tappar orden. Kan man göra så här? Nu ska jag bara komma ihåg hur man gjorde det här så att det blir rätt också. Nej, det kan man inte gå att göra på det sättet. Springer bara och hämtar kaffe, gör det. Vet inte om det funkar så. Nej, det var nog inte det kommandot. Ska vi se om jag får rätt på det här bara. För var är vi någonstans? Där är vi. Det är bra jag har koll på vad jag gör. Man kan ju säga så att tack så jättemycket. Super, då kommer ju ja, precis. Det var det jag tänkte på. Det är jag som är helt ute och cyklar, så att det är super att du fixar det. Så gå in och följ Jan på hans stream. Och tack så jättemycket. Så märker jag att jag tappar orden nu. Jag är så helt ute och cyklar. Följ hem på... Formulera meningen, nu kommer snart. Förlåt att jag ska ju inte prata. Tack så jättemycket. Alltså, när man ska säga någonting snällt så är det som man bara ord. Vad är ord? Jag är lugn, det är bara det. Jag tror nu att bara mitt huvud har gått och lagt sig liksom. Helt och hållet. Ja, men tack så jättemycket för raiden och välkomna in allihopa som kommer in från Johns stream. Gå gärna in och följ dess kanal. Och sådär. Nu så kanske lite bättre formulerat. Kunde varit bättre, men vi börjar närma oss någonting. Du vet när man är helt slut ur huvudet. Alltså jag märker att jag är så ovan med att streama.
Jag brukade få streama regelbundet, men det var ju över 1,5 år sedan. Så jag är det så här, hur uttrycker man ord? Hur gör man någonting? Så det är lite sådär. Så om jag verkar vimsig och jag inte har koll på vad jag säger eller jag gör, så jag skyller på det, gör jag. Men tack så jättemycket. Jag uppskattar att ni alla är här inne. Vi streamar idag, eller hela helgen, till Pride. Som Pride gör så. Det gör det helt rätt i. God middag heter det och sådär. Så hoppas jag att det går bra med packning och hundduscheri, men ja, med alla dina aktiviteter. Det vi gör här idag är att vi streamar i förmån för Pride. Så heter det. Åh, vad gott. Det är som en supermiddag, du. Vi streamar i förmån för Pride, där insamlingen går till It Gets Better Project, vilket är en non-profit organisation som började 2010, som idag jobbar världen över och har väl just nu 19 affiliated länder, så att säga. Och de jobbar ju för att utbilda, stärka och lyfta hbtq-ungdomar. Så att det är det vi liksom samlar pengar för under denna helgen. Och som ni ser ovan så länkade Nightmare Eve till både schema och till streamers som kommer vara här under helgen och även till vår Tiltify då, som vi då samlar in våra pengar till. Så ja, det var där min tankeverksamhet var. Så nu samlar vi någonting. Jag ska bara rensa på att det var massa saker som låg uppe nu, märkte jag. Så vi kör på det. Nu så har jag allting uppe. Där är chatten, där är den och där har vi stream elements. Nu känns det som jag faktiskt är i bana igen. 3 timmar stream när man inte var med en stream, och jag märker det att det här är ju inte konstigt. Att jag är lite låst liksom. Jag ber om ursäkt för det. Nu ska vi lämna huset i alla fall. Det är nästa mål i detta. Och för er som vill se, jag kommer ju streama fram till i 45-50 minuter till, eller ja, fram till cirka 8. Då kommer Nightmare Eve att ta över. Om det är så att det är någon som vill se mer av det här spelet, så kommer jag streama även imorgon klockan 16 till 18. Och då kommer jag fortsätta på den här storyn. Så ja, om det är någon som vill kika in även då för att se det här spelet. Vi återgår in i spelet. Men nu glömde jag det. Den var i vägen. Så nu är jag nöjd. Maybe some good ones too. Nej. Nej. Space. He's hammered. Allie, can you hear me? Ty, we can't do this when we're in the middle of talking to someone. But this is pointless. He's hammered. He's always hammered. And who knows? Maybe it'll make him chatty. Now come on. People think our family is weird enough. Everything okay with you two? Yes. No. Mycket bra. Oh, all right. Are you too close? How well did you know her? Not as well as I thought. Nej, it's When I hard to heard what say. happened that night, well, I figured people were bullshitting me. It really surprised you, didn't it? Much as anything ever has. Other folks say they saw it coming. Not me. Jag tar space där. We should go. We should get going. Hey, kissen! That's all Kom. you think we'll get out of him?
Okay, I have more questions. Vi låter det gå lite till. I guess I could ask him a few more questions. Okay. The puzzle on the door. Did you help with her door? Her door? The puzzle on her bedroom door. Kom kissen. Oh. Oh, yeah. Yeah, you two kept sneaking in, giving her no privacy. You ever solve it? Yep. Yep. Better late than never, I guess. Never solved it myself. I mean, not that I wanted to. So, guess you know all your mama's secrets now, huh? Well, she may have one or two left. Några stycken. Hur kissen? We should go. We should get going. Så kissen. That's Ligger all där. you think we'll get out of him? Yep. He's too wasted to be of any more help. I'll tell him to get a move on then. Sounds good. Well, we've got a supply run to make, and Uncle Eddie's expecting a visit. So, Right. Yeah, of course. Get going, you two. Hey kissen. Sam, we all gotta get going. Oh, of course. Även du ja. I got Hej då. lots to do myself. Ja. Lots of to-dos on old Sam's list. And you don't want to keep Brown waiting, you know? Nej. Thanks for looking out for this place. Happy to do it. Don't hesitate to reach out if you need anything. Anything at all. You hear? Ja. Det är Sam? deras mamma. Sam? Huh? The keys? Oh, yeah. Lite Of tankefritt course. sådär. Of course, yeah, they're yours. This place Kiss, måste du göra det här? meant a lot to your mother. Förlåt. It almost felt like Hon började it was a sätta sig part på of her. privata delar. It's Kiss like some rakt part framför of mig. Det var her's lite såhär. alive here still. Not right now. Hopefully the house doesn't turn out to be a murderous psycho that tries to kill us in our sleep, huh? Så yeah. mysigt. Well, Ja. Take care of yourself, both of you. Ja, tack. Hey, so we really do have a lot to do. Okay, go on. I'll be right behind you. Okej, vad skulle vi göra innan vi möts upp med henne då? Vad är det att vi ska kika runt i huset antar jag? Need to move on. Okej, vi kanske inte skulle göra något mer hus då. Nej, för nästa grej var ju att vi skulle lämna huset så att jag tänkte, var det verkligen något mer kvar att göra liksom? And there wasn't. Tell me why. Oh, äntligen. Det här är en bra karaktär, jag gillar honom. Alltså nej. Jag har haft den här Backstreet Boys-låten på huvudet hela streamen. Ready to veni Har vidi den Becky? tillbaka igen. I'm ready to talk to Tessa. Just try to keep in mind that your memory of Luna. her is 10 years out of date. Yeah, well, it wouldn't be if she reached out to me while I was in Fireweed, which she didn't. She So I'm didn't. guessing this is Michael? Yep.
Ja, just ja. Nu spelar jag som henne, det glömde jag bort. Ja, vi bytte karaktär där, gjorde vi. Hey, you. Hej, jo. Hey, isn't it your day off? Yep, we're here as patrons. Tyler, meet Michael. This is the annoying coworker I was telling you about. I was there for your introduction of marshmallow vodka and wine coolers, and I've only worked my way up to annoying coworker. Rude. Long road to Don't go. worry, she told me exactly how miserable she'd be in this town without you. It's so good to finally meet you. The Tyler talk goes on 24/7, so I feel like I already know you. So, you here to grab some stuff for the homestead, or? Yeah, we decided it'd be easiest if we just stayed out there. We'll get it cleaned up faster if we literally cannot escape it. Hey, I'm all for efficiency. Cannot wait for us to get out of here. What's that? What's dirt? Maybe gonna be roommates. He wants to move too. Vi tar det där, maybe gonna be roommates. Känns som ett bra val. Michael is moving to Juneau too. We were thinking of being roommates. Oh, okay. Thinking about it? You better not be backing out on me. The only thing that gets me up some mornings is marking one more day off the calendar. Don't worry, she won't. We'll get the house sold, and you guys can move on. There could be room for you too. For sure. The more Ronins, the merrier. I'm studying to be a chef, so, you know it'll be good eating. And hey, I only snore during allergy season. And baseball. How Good can I to say no know. to that? You okay? Dead on my feet, girl. Got up at 4 to fish before work. It's been a day. Oh, you like to fish? Yeah, there's this spot called Simple. Buzzard Hole I go to at least twice a week. It's like an hour drive, but it's so chill, especially first thing in the morning. Shut up. I used to go there all the time. For real? Yeah. Hey, well, if you want to go sometime, holler at me. I don't mind sharing. Cool. Most guys I know get all smeagol about their fishing spots. Oh, look at you two. Bonding over the most slow and boring way to kill an animal. She's just jealous because she couldn't catch a fish, even if she filled the lake with cyanide I'm first. not... Ugh, never mind. Tyler, we better get started with our shopping. Yeah, I'll be around if you need anything. Good to know. Michael. Nej, det är en riktigt bra karaktär. Men varför måste vi springa överallt? Måste jag gå upp här för att det ska funka eller? Eller var det bort här eller? Där ja. Remember. I want to have the crispy tocino, and noodles and spring rolls. And can we get the coconut cake for dessert? Easy, easy, my hungry goblins. We have to leave some food for the other customers. But Auntie Tessa said we can have whatever we want. Mm. Man, I miss Tessa's cooking. She still make those, what are they called? Fried banana rolls? Tehran? Right. No, I'm pretty sure she made them special for us. Of course she did. Well, hello, Miss Ronan. Did Hello. you forget something in the office? No. Just doing some shopping. You remember my brother, Tyler? Your brother? Oh, Där. right, Tyler. På lite ner. What a pleasant surprise. Didn't Allison tell you I'd be by today? Yes, I think she did. I just didn't expect to see such a dapper young man. Där på Well, I man. did shower this morning. Grattis. Did you just get back into town, or? More or less, we've been working out at the old house, but surprise, surprise, after 10 years of sitting empty, it was missing a few things, hence the supply run. Ah, right. Well, we'll get you set right up. It must be nice to be home. I'm not sure nice is the word for it. Nej, kanske Oh. inte helt rätt. Of course. I assume being there feels complicated. That's one way to describe it. Well, don't let me keep you any longer. I'll be here if you need anything. Oh, Thank hey, you. is Tessa around today? The wife's not in at the moment. I'm sure she'll be around later, though. All right, thank you. Okay, so we need candles and an all-purpose cleaner. Plus snacks and drinks. I'm starving. Då ska vi se om vi hittar de grejerna då. Se, vad har vi här?
No, Michael, the you want me to train pick up still some here. birch syrup for you? Is that some roundabout way of asking me to make you two my world famous pancakes? Ooh, busted. Attans bananer och järnspikar. Let's see. Examinera Fresh vad cut vi har. peonies, triple layer chocolate chip cake, toasted marshmallow. Are you doing a dramatic reading of the fancy-ass cookbook? Nope, just browsing these fancy ass candles. Vilken ska vi ta? Vi tar den där. Holy You only live candles. once. Så bra ut. Så då går vi vidare. Fick. That really is one enormous pumpkin. Good observation. Hey Tyler, Examinera. candy or chips? You know I got a sweet tooth, sis. Vad är godast? Candy eller chips? You're planning to be a ranger, right? Yep, that's the plan. I'll probably Candy. start Sugar something rush it honey is. buckets, but one day I'll make it to Denali. You say Denali like Vad är det någonting mer jag ska ta? Shop for candles, cleaning supplies, snacks and covered in drinks. gold leaf. It's your dream, huh? Det är ingenting här vi ska ha va? Nej. There's just no place like it in the whole world, and I want to help keep it that way. Det är ingenting här heller ju. So, cleaning products. You think we should get the organic one, or the industrial strength planet killer? Reliefskift. Organic. Det ska vi ha den Organic. här. We might have to scrub a little harder, but I'd never be able to look those beavers in the eye again if we use those chemicals. Organic one it is. Det låter ju faktiskt högst rimligt tycker jag. Think you could take a picture of this? Look, all the good fishing spots are marked. Då är drickan. Var finns drickan? Vänta. Vad vill han? I forgot my... Maybe later. Okay. Later. We've got some shopping to do. Nu har vi drickan någonstans. Damn, those life Prata jackets med are honom. snazzy. Inventory, huh? Yeah. My mind is so numb right now. Anyway, how's the shopping spree going? Finding everything you need? Just waiting on Tyler. Yeah, I'd be done already, but I'm letting Tyler browse and take it all in. Must be weird for him to be back here. He seems alright. It is, and it doesn't help that everyone around here keeps making it weirder, but he's doing okay, all things considered. I feel like there's a story there. Come on, spill. We found something, or you guys bummed to go back. Vi tar det, we found something. Det känns som att vi litar på Mikael. We found some stuff in Marianne's room that really threw us for a loop. Do you want to talk about it? I do, but not here. And I think it also might not be my story to tell. Yes, But so. maybe all of us can hang out later and you can get the whole messy story. All right. Well, Sounds I'll good. be here if you need me. Hey, Vänta. Det var ju candles har vi, cleaning supplies har vi, snacks har vi och ice cream, drinks. we can keep it cool in the snow. Ice cream? In 20-degree weather? Ice cream in all weather. Såklart. What do we still need to get? Something to drink. Det är vatten där i alla fall. Men vad står de andra dryckerna då? Är det här borta då? Känns som jag har gått runt och tittat överallt men jag hittar inte drycken. $30 for a bottle of birch syrup? Just a tourist rip-off. Yep. It's a total rip-off, but tourists love it. Aha, det var där så jag tyckte Tyler, jag gick bort dit You want men... water, soda, juice? Whatever you want. I'm not picky. Wish any of it sounded good. Grape soda it is. Ooh, wild. Getting Okay, wild. I think we're done here. Tom will ring us up at the counter. Ring us up in the counter. Då gör vi det. Ska bara kolla vad är det Can you här? believe Tessa and Tom were ever young? I heard that. I may have a little less going on in the hair department, but you should see the rest of Delos High, class of '81. Fair enough. Allison, I'm waiting. Let's pay for the groceries. Aren't you running for more gun control?
My platform calls for sensible regulations, but folks around here need guns for safety. And as you know, we run extensive background checks before each and every sale. Right. Will that be all? Yes. Thank you, Tom. Och där kommer hon ju. Oh, hi, Tessa. We were just meaning to come talk to you. Hi, Tessa. Long time no see. My God, you look like a completely different person. It's me. Plus beard. Yes. So we were out at the old house today. Heavens, why would you go there? Surprised it's even still standing. We found some stuff in Mary Ann's room that took us by surprise. Oh, really? Really? We want to ask you some questions about her. Det är hon You're inte the only bekväm över. person who might have known Mary Ann better than us. I don't know about that. Jo, det är It's been a sant. decade, kids. I know, but I need to ask. What is it? Did she ever talk about me being a boy? No. Jo, It hon never visste came ju. up. I found out much later, just like everybody else. Mary Ann was obviously concerned. She really didn't confide in you at all? Your mother was intensely private. She didn't need anyone else, and she made that clear. But this was about Tyler. She was always willing to ask for help when it came to us. Not at the end. Look, I have a lot on my plate today. I'm sorry. My advice to you would be to try to move on. It's not that easy. Ja, verkligen inte. Det är inte bara till What att nu happened går vi that night? vidare. You can't understand something like that, but it was God's plan. That's all we can know. I need to go now. Best Nej. of luck to you, truly. Nej, det är så jobbigt för att What the jag vet hell ju is att hon that? döljer någonting liksom. I told you she wouldn't talk. It's like she's got CIA training. Kanske hon har, Something's vet weird vi. here. It's weird, right? Yeah, I feel it too. It's like something's on the tip of my tongue. Ja just det, det var ett minne som vi ska gå till. Vi börjar väl här nere någonstans. Ja, vi går på denna sidan tror jag vi kan se det. Var exakt stod de någonstans? Ah, här ja. Vänta, vi ställer oss typ här då. Remember. Hey guys, you all done yet? Yeah, Mom. Can we go outside while you and Tessa play cards? I'm afraid there's no time for games today, sweetie. Now let's go. Marianne, can you come here? Sorry, Tessa, I'm in a bit of a hurry. Oh, what's your excuse this time? Emergency repairs for the beaver dam? Tessa, look. No, I don't want to hear it. I want to talk to you now. Or do I need to start calling in your debts? Just det. I'd completely forgotten about that. I remember it, but not exactly like that. Here, let's see if we can call up my version, okay? Då hoppar vi in och tittar på ditt minne då. Ska vi se. Men kan jag inte stå där? Nej. Remember. Mom? Can we go outside while you and Tessa play cards? No, there's no time for games today. Marianne, can we talk? No, we can't. Just leave the groceries, kids. Let's go. Don't. Please, let's just talk for a few minutes. Okay? Okay. We remember that slightly differently. I guess that makes sense. Rashomon, you know? But whatever happened, after that, they walked to the counter, and then Mary Ann lashed out at Tessa, right? I want to talk. Mary Ann defended To us you because Tessa now. got all preachy. Or do I She need to start said calling in your Mary Tess was debts? angry. Please, let's just talk for a few minutes. No, she's Okay. Tyler's memory. You hearing this? Mary Ann was looking for a fight. I want to talk to you now. Or do I need Jag to går start faktiskt calling efter in your Alderson, debts? så jag gick efter... The Lord disciplines those he loves. You're failing these kids, Marianne.
Judge me all you want, but don't spew that hate around my children. Spew hate? I am trying to be your friend. They need a firm, guiding hand, and you... My God. You actually think you're being a friend right now? Talking about my children that way? Yes, you might find this hard to believe, but friends aren't just for loans, Marianne. You really want to get into this? Fine. Let's go to your office. I'll be right back, kids. You stay inside, okay? What is wrong with you? Jag är lite för nu gjorde jag opposite från vad jag gjorde förra gången. Jag valde Tylers förra gången. I wish you would have trusted me on this. I really don't think Tessa was being that harsh. You don't know her. And regardless of who started things, once they were in the office, they both went at it. What do you think they were arguing about? Me? Don't know. It was impossible to hear over the music. But hey, now that we know she was lying to our faces, let's ask her. Okej. Jag tror att det är fortfarande mer info vi behöver liksom kolla upp innan vi får något svar från henne. Vi testar att gå in och prata. Is there something I can do for you? Your fight with Marianne. Earlier you said Marianne kept everything to herself. But you two had a big fight a few months before her death, didn't you? We argued all the time. You'll have to be more specific. This wasn't about who cheated at Canasta. This was intense. You locked yourselves in the office so we couldn't hear. I'm sorry. It was a long time ago. Now, I was in the middle of something. Okay. We'll leave you to it. Damn it. Vi behöver bara I hitta think she knows more informationen. than she's letting on. Såklart hon vet. Duh. But there's no way to nail her down when we don't even know what we mean. If we could pinpoint what it was about, she'd be out of excuses. Sure, but how do we do that? The music was too loud to make out what they were saying. Marianne and Tessa were obsessed with that song. It was on all the time. What are you thinking? We've been getting these visions whenever we see or hear something really emotional. Maybe listening to it will trigger something. You may be onto something here, Ronan. Good point. We can't go back to her with anything half-assed. We should go talk to Tom. Make sure we build as strong of a case as possible. Okay. Let's see if we can figure out what song it was. Kan man inte bara fråga honom eller hur gjorde vi för att komma på vilken låt det var? Hey, Tom. There's something I can help you with? Remember that song? This might be a weird question, but do you remember the song that Tessa and Marianne used to love? They played it all the time. How could I forget? I think she's still got the CD back here. A little worse for the wear, of course. Hold on. Here it is. I was happy when it got put away, to be honest. A bit cheesy for my tastes. Ja, så körde vi. Låter de nygamla minnena komma. This is it, right? Yep. It Think is. so. Whoa. I just got hit with a flood of memories. Yep. You seeing what I'm seeing? He does. Yeah. Ska vi Should we se. check this one out? We should go check out those memories now. Yep. That's the plan. Remember. The kids keep pestering me for these candies. They're so expensive. Oh, just grab a bag. It's fine. Oh no, I can't, Tessa. It's nothing. Okay. But write it down in your little notebook.
Okay, okay. Whatever you want. There. Happy? Yes. Yep. And I'll be by on Wednesday to help you close, like I promised. Tessa acted like she was Marianne's mom sometimes. I think you mean Tessa was self-righteous and treated Marianne like a charity case. She was trying to help. We should see if we can find that notebook she was holding. I know Tessa Vad still är keeps a nästa bunch of minne them. då? What are you doing here? I thought you needed help with the store. I needed help 2 hours ago. Have you been drinking? What? No, just Yes. a day, okay? I took a pill. I'm fine. Marianne. I said I'm fine. Kids, come on, let's go. Wait, please. I have something for you. Take a look at this when you get home, okay? They can handle this confusion. I've been working with these people for years. They can help. Ja, just det. Det var den där youth camp. What do you think that pamphlet was Tessa gave to Marianne? I don't know. I saw it in Marianne's room. It had a creepy vibe, but I didn't think much about it. It was bad, though. Like, maybe conversion therapy bad. Ja, det var det. Är det något mer vi skulle minnas, eller? I want to know how Marianne felt about it. I need to get Tessa. Det var nästa minne, ja. Men hallå? Mom, stop! That's so embarrassing! Oh, yeah? Tessa, come join me. I know you love this song. No, I couldn't possibly. Some of us are actually trying to get work done here. I forgot how carefree she could be. Yeah. What the hell happened? Livet You hände. think there's more memories lurking around? I don't know. Let's see. Är det någonting här? Vi låter honom sätta igång låten igen för den är slut. Så tror vi behöver låten för att kunna bring back the memories, så att säga. Hey, Tom. There's something I can help you with? Jag kan fråga honom det ju. How's Tessa today? She looked a bit overloaded earlier. She's a real busy bee. Ever since I Busy started bee. campaigning, she's picked up the slack around here. She's practically running the place. I hate to break it to you, but she always kind of has run the place. Well, now that's a matter of opinion. Talk later. Okay, I'll talk to you later. Kan vi få igång låten igen? Hur löser vi det? Var är radion någonstans? Ska man kunna hitta radion kanske? Man skulle kunna be om... Kommer inte ihåg vad han hade den bara. Men vad är den då? Han satt ju precis i skivan där ju. We should see if we can find that notebook she was holding. Yeah. I think they're all piled up in Tessa's office somewhere. Okej, just det. Kommer vi väl in där då. Det är kanske det vi behöver göra först då. Can I help you, Allison? Oh, no thanks. I'm good. I'm just looking for something that I forgot. Examling. 2004. Anything interesting? Ska jag på den sidan. Elijah. Det berör inte oss. Ska vi se. Eric B. Där har vi Marianne. No show. It looks like Marianne started flaking on her debt in October 2004. 5 months before that night. Ja, precis. Det är October. $140 for washing machine repairs. No show. November, $55. New shoes for kids. Check bounced. December, no show. Not returning calls. January, no show. Take. What's this doing here? Så, då lämnar vi där.
Vad gör vi med den här informationen nu då? Vi går ut igen då, se vad han säger. Shouldn't we try to find something about the pamphlet Tessa gave Marianne? Good idea. What was the organization called? The Alliance Against Other People's Business? Om vi går in och pratar då. Let me come in. Is there something I can do for you? We remember details. Hold on. You sure we've seen everything? Okej, då letar vi mer för då finns det ju någonting vi behöver veta. Yeah, let's make sure we've been thorough. Så intressant att hon står där och nickar liksom. Tessa? Is it okay if I run a quick Google search? Virtue Seekers Youth Camp. Wait, what? Is that what she recommended for Tyler? Maybe. I'm sorry, Tyler. Yeah. Let's see how Tessa explains this one away. Virtue Seekers Youth Camp. I think we've seen enough. Yeah, Yep. we've got a good sense of what went down. Let's talk to Tessa. Då gör vi det. Nu så. Is there something I can do for you? We're back Remember with details that should help your memory. Oh, really? Yes, really. We were buying groceries, and then you stormed in, threatening to call in debts and demanding that Marianne talk to you. It turned into an argument. So you guys went into the office and blasted that song you used to dance to all the time. Call in debts? I never. Like I'm some kind of loan shark. When did this supposedly occur? Well, our memories don't October. exactly have timestamps. I can't be expected to take these accusations seriously if you can't even recall basic details. Oktober 2004. October 2004. That was when she stopped trying to pay her debts, right? Yes. I don't know why. She always found a way to pay before that. But we never argued about money. I was frustrated, but you can't squeeze blood from a stone. Yeah, we didn't think you guys were arguing about money. You were mad with him, Balon. You told her about the camp. You said he was failing us. You told her about the camp. We know you support the Alliance for Traditional Families, and that you gave her the pamphlet about their camp. What camp? The Virtue Seekers Youth Camp. The Virtue Seekers Youth Camp. It was conversion therapy. You told her that Tyler should go there. Look, you've clearly decided I'm Judas, just like Marianne did. But I was trying to help. Tyler, she told me she'd been struggling with you, and I'd heard such good things about that camp. You told her to send her child to conversion therapy. Do you know what they do to kids in those places? Mm-hmm. I do. Now. And how did Marianne take your helpful suggestion? Badly. Helpful. She wanted to let you be whatever perfect little butterfly was in that cocoon. And yes, we argued about it. So she was cool with who I was? She was more than that. She loved you. Listen, I don't mean to be rude, but I really do have a lot on my plate today. Okay. We'll get out of your way then. Yep. Thanks, Tessa. Så. Då har vi fått lite mer klarhet över situationen. Eller klarhet, men Can we grab our groceries? Michael already put them in your trunk. Okay, Jaha, just thanks. det. Just Bye, det, Tom. Michael. See you Jag gillar later. Michael. Han är bra. What are you thinking? Just trying to wrap my brain around all that. I can't believe you got Tessa Vecchi to talk about the past. Bravo. Yeah. Marianne, she had my back. Yep. It really doesn't change much, right? She was still fucking crazy. She still men tried to sina- kill me. But knowing she vad was ska man trying to säga? protect me before whatever the hell happened that pushed her over the edge, it feels good, Allison. Hey, look at me. You are allowed to feel however you're feeling about this. Helt rätt. God, I could use a smoke.
You're speaking my language. What? Sorry, I'm just thinking about what this means. Yeah, me too. Well, it's a good thing Eddie's expecting us. He knew Marianne pretty well, and he was in charge of her case. Did he ever mention anything about the investigation to you? No, I never asked. And I'm sure he thought I was better off not knowing. Guess that might have made for some awkward dinner conversation. Lite så kanske. Exactly. But I mean, he's a good cop. Thorough. I'm sure he's got something. Let's go. Ja, just ja. Eddie är den polisen som tar hand om ärendet samtidigt som han blev styvfar på något vis åt Allison. Ens Tyler blev skickad till UV. Kortfattat. Så ni vet, så kommer jag alldeles strax få avrunda här. För snart kommer Nightmare Eve att ta över med The Sims 4. Jag har några 5 minuter kvar. Så jag tänkte vi kan ju spela igenom det här, just det här sekvensen i alla fall. Till början. There's no crime after 6? In the mean streets of Delos Crossing? Just bears and drunken disorderlies. And Uncle Eddie can usually handle them on his own. What a hero. Anyway, he's probably in his office, upstairs. Jag går upp till honom antar jag. Damn. They still got this creepy mascot, huh? It's a local hero. This thing scares the kids. Vi tar local hero. What? Officer Justin Beaver is not creepy. He's Delos Crossing's longest serving officer. Ja, vi går upp, tänker jag. Home sweet home. You spent a lot of time here growing up? Yeah, whenever Eddie was working. The whole precinct's basically family. Okej, var kan vi se minnet då? Vad är det här? Huh. Looks like she forgot her locker key here. She's gonna give me so much crap for forgetting her birthday. Ja, just det. Happy 29th birthday, Denise. Keep up the good work, Eddie. Another year to prove that older doesn't really mean wiser. Have a kick-ass day, DD. From Dan. Enjoy your last year of youth before joining the bitter first year old lady club. Don't waste it, Rosie. Hope you enjoy the spicy chocolates. Yeah. I thought you were still here when it happened. I don't remember it. Happy birthday, Joshua. Happy birthday. You don't look a day over 100. Maria. I can't believe they're still sending psychiatric patients to prison. How come? What's that? Alaska only has one psych hospital with less than 100 beds. If anyone else ends up in distress, they go straight to jail. Damn. I didn't know that. How do you know? Aaron, he's really passionate about that stuff. Alltså, went jag with vill him bara to veta protest vad the det där Capitol building a minnet couple of times. är ifrån. Hej kissen! Nu så, där hittar de. Come on, man. We can't make these poor kids sleep here. Hej kissen! Kom! Well, where do you suggest they go? Social services will be here in a few hours, and this is the only room with a bed. Anywhere but a cell. We'll find some other... Okej, var det något mer minne? Come on, man. We can't make these poor kids sleep Jaha, here. ja. Ser jag inte det ordentligt, eller vad hände? Well, where do you suggest they go? Social services will be here in a few hours, and this is the only room with a bed. Anywhere but a cell.
Well, find some other place. Here we Okay. go again. God, not here too. I'm not ready. Me neither. Nej. Men kan vi komma upp tror du nu då? Eller? Nej, jag tror inte vi kan komma in där. Han är ju på ovanvåningen. Tyler, you coming? Ja, där inne i hans rum ju. Allison, hey. Just finishing up a call. Trying to convince Melinda the Ravens and her garbage aren't police business. Give me a few minutes. Sure. Make yourselves a cup. Coffee sound good? The machine is in the break room downstairs. Uh-huh. Jag kommer göra så nu att jag kommer return to main menu. Eller spara det där gör jag. Så, ska vi se. Och så ska jag byta scen. Så. För alldeles strax så är det dags att avrunda för min del. Och det är så att klockan 8 så kommer, vad heter det? Nej, men Kirsten, kom istället. Säger jag. Där har vi en katt som vi var med. Hon har jättemycket att berätta. Jag vet inte om ni hör, men hon berättar en hel historia just nu i bakgrunden. Och det är så här lagom. Yay! Ska vi se. Nu klockan 8 kommer Nightmare Eve som sagt att komma in och streama The Sims. Det står helt stilla i huvudet. Jag skulle bara sätta på lite i bakgrunden bara så att det inte blir för högt. Ska vi justera ljudet. Kissen, ska det komma... Ja, du vill bysa. Vi ska alldeles strax bysa, Kissen. Så innan vi avslutar och rundar av så ska jag säga här. Då kan jag faktiskt göra så här. Donate. Streamers. Och schema. Så vi håller just nu på att samla in pengar till, vad heter det? It Gets Better Project. Tänk så att mitt huvud är inte helt med just nu. Helt ute och cyklar som vanligt. Men vi samlar in pengar till It Gets Better Project, vilket är en non-profit organisation som jobbar världen över för att stärka, lyfta och utbilda hbtq-ungdomar. Och nu när det är Pride-månad så vill ju Female Legends lyfta just dessa frågorna som har med Pride att göra och även lyfta medlemmar av community. Och det gör vi bland annat genom att streama. Där olika streamers från communityt får vara med. Och vi har även Instagram-händelser där olika hbtq-personer från vårt eget community lyfts upp i våra sociala medier. Och det gör det främst på Instagram. Så vill man kika på det så kan det vara super att gå in där och titta. Sen kommer vi även vara med i Pride-paraderna i Göteborg. Och i Göteborg tror jag det är nu den 10 juni. Så är man sugen på att hänga på där så kan man ju gå in på Discord och så kan man ju se eventet där och se vad man ska hänga med om man vill gå med Female Legends. Så vi kommer gå tillsammans med Sverok. Vi kommer även gå i Malmö och vi kommer gå i Stockholm på deras Pride-parader. Sen har jag för mig att det även kommer vara lite Pride-aktiviteter på vad heter det? Dreamhack Summer. Ska vi se. Jag tänkte ta upp. Se om jag hittar den. Ska se. Vi kan göra så. Öppna i webbläsare. Så ja.
Vi har ju milstolpar till vårt Tiltify till vår Tiltify-insamling. När vi når $100 så kommer vi att hålla ett digitalt LOL-läger. Når vi $200 kommer vi göra giveaways på Monster Prom-spelkoder. När vi $300 så kommer vi ha någon form av spel- och filmkväll. När vi $400 så kommer jag har en giveaway på multiplayer-spelkoder. Det är 3 olika spel, multiplayer-spel, som vi då kommer göra en giveaway på. Når vi $500 så kommer vi ha ett Discord-lån på vår community Discord, och när vi $600 kommer vi ha en kommer vi ha giveaway på DreamHack Winterbiljetter. Tänkte jag bara se om vi tar och byter scen. Så tänkte jag bara kolla, är det så att vi har en Nightmare Eve i chatten kanske? Men det kan vara bra, för nu börjar det närma sig, tänker jag, att vi ska ha vårt byte. Vad bra. Jag tänkte bara så att vi alla är med på banan. För jag tänker att jag kommer börja avrunda nu och tacka för mig. Om det är så att du känner dig redo, Nightmare. Gör du det? Känner du att du har all up and running och kan ta över? Ja, absolut ingen stress. Jag sitter här tills du känner dig redo, så det är absolut inte så. Tänker att jag bara börjar kolla läget. Vi kan ju se här. Så länge kan vi ta en titt på schemat ju. Som sagt har vi haft invigning och börjat spela Tell Me Why. Vilket jag kommer fortsätta med under morgondagen. Härefter kommer Nightmare Eve ta över med Sims 4. Imorgon har vi bland annat All Plays som spelar Diablo. Vi har Katty som spelar Dominique Pamplemousse. Mamma Bean som spelar Valorant. Kommissarien som spelar Spirit Pharaoh Farewell Edition. Här kommer vi även ha en giveaway på Spirit Pharaoh också. Jag kommer tillbaka och spela lite Tell Me Why igen. Och sen har vi Anidala som kommer att spela LOL. Brandstationen som kommer att spela Valorant. Och sen har vi Nightmare Eve som kommer in och spela Modern Warfare 2. Sen på söndagen har vi Kattis. Om jag inte fel för mig så kommer Kattis börja redan klockan 8 och lira Dominique Pamplemousse. Så då har vi en hel morgon tillsammans med henne. Tills Mamma Bean kommer att lira lite Genshin Impact klockan 12. Så det är faktiskt en hel förmiddag med det. Super! Då tänker jag att vi börjar avrunda. Så, då vill jag bara tacka för mig och välkomna Nightmare Eve. Så tack för mig. Vi hörs imorgon och stanna kvar för Nightmare Eve nu när hon kommer in. Tack och hej!